rättegångsappen.se. Det är målsägande förhör med Urban Klar. Åklagaren får börja. Mm. Urban, nu får du säga till om du tycker att det blir för jobbigt eller så. Så tar vi det i din takt. Men jag skulle vilja att du berättar lite om Pontus. Hur var din relation till honom och hur var Pontus? Så att vi får en bild av honom också. Ja. Det här huset som han bor i, det köpte han 2012 redan. Han bodde hemma till dess. Och då började han jobba i Stockholm nästan direkt efter skolan. Som ställningsbyggare. Och så. Det jobbade nog två kusiner som frågade om han ville prova på det. Så han bestämde det, vi testade väl då. Sen vart han kvar. Ja. Till för ett år sedan. De fick jobb i fast anställning här i Gävle på en annan ställningsfirma. Okej, så han var fortfarande ställningsbyggare? Ja, ställningsbyggare hela tiden. Vart lite olika firmer i Stockholm. Han såg alltid till att vara fast anställd tack vare att han hade hus då, som han köpte. Så det var första egna lägenheten kan man säga. Genom att han gillade att fiska och hade krossmotorcykel, båt, varit fler båtar med tiden och sånt. Och det låg i bredvid en sjö och verkstad. Han hade gått fordonsteknisk utbildning i skolan så att han får och hjälpte kamrater med ja, bilar och sånt också. Ja. Mm. Vart är Pontus uppväxt någonstans? I Bomhus. I Bomhus, okej. Okay. Mm. Så anledningen att han sökte sig till Hamrånge, det var närheten till vatten framförallt, eller? Ja, så upptäckte han, hittade ett hus då som var lämplig kostnad. Mm. Sen storleken där, ja, gjorde inte så mycket, det låg bredvid en sjö. Mm. Ja, han hade ju båt och sånt ju. Ja. Mycket grejer för att flera kamrater sa till honom varför inte skaffa en lägenhet som de gjorde, köpa en sån. Mm. Ja, när du kan. Vad ska jag få plats med grejerna då? Vad ska jag med en sån till, tyckte han. Så han köpte hus direkt. Mm. Har du varit mycket i den här bostaden? Inte så mycket, för han jobbar i Stockholm så mycket. Så ofta. Jo, jag har varit där. Hälsa på grejer och sånt här. Jag tänker, men, nu har ju du fått suttit och lyssna på ingångar och entréer. Och är det någonting du vill? Ja, jag hittar ju överallt i huset där. Mm. Det gör jag. Det var dit en natt. Han har ju pelletspanna och grejer och fick larma den. För det var inte så råkt vi dit och fick fylla på och starta den. Mm. Så hittade jag där mörker och så. Bottenvåningen, affären som var nedanför. För det fanns ju spis och toalett alldeles utanför där. Så den hade han uthyrd till en del personer också då. Jag minns inte namnet på han som bodde där länge i alla fall då. Mm. Också då. Så att han varit utan jobb och var tvungen att flytta mot Linköpings håll och så. Så att då såg han till husen när han var borta och kunde ringa om det var någonting. För han gick upp och duschade på Pontus lägenhet. Det fick han göra. Allting såg sådana saker. Ja. Och var, i vilken dörr gick man in? Ja, den närmast bilen man såg på bild här nu. Det var entrédörren, den rätta. Och den här butiksdörren som det har pratats om, användes den eller hur var det med den? Nej, inte från utsidan. Nej. Där hade de spärra lås från utsidan. Gick öppna inifrån bara. Och vet du hur det brukade vara med den dörren? Brukade den användas så att den var olåst eller hur? Jag hörde och såg det också när vi var dit då. Det var inte Pontus hemma, men jag tittade in för att jag vet inte vad vi skulle ändra och göra, lämna någonting eller Josefin bodde där på bottenvåningen också, fick bo där ett tag då. Hon ska ju höra senare också. Då satt hon och rökte på bron där, allting då. Och det sa Pontus, hon brukar gå ut dit och sätta sig och röka då. Hon bodde på bottenvåningen där. Josefin Wahlström. Mm. Mm. Så
Så då användes den dörren i alla fall av henne? Ja, det var ju bara när hon gick utifrån och, ja, inifrån och ut då. Hon satt på bron och sen när hon ställde jag aldrig upp dörren eller någonting sånt. Eller, genom att det gick inte låsa upp henne utifrån. Mm. Så. Och vet du hur det var med Pontus? Hade han ordning i sitt hus eller hur var det liksom så? Nej, han var väl lite slarvig så. Mm. De helgerna gjorde han hellre andra saker och sånt här. Så visst hade han stökigt och så. Mm. Det hade han. Mm. Helgerna han var ledare och brukade ofta kompisar, helst i början var det mycket kompisar som kom över allting. Och då skaffade han ju badtunna och grejer och sånt där. Brukade han bada där och grilla och tog väl gärna någon öl och så ju. Mm. Så det vart väl lite mycket med öl och så. Okej. Okay. Så vi tyckte då. Jag förstår. Vet du hur det var med om han var noggrann med att låsa om sig när han inte var där? Eller? Ja, det var han alltid. Mm. Det var inte så att han var slarvig så att det kunde stå olåst? Nej. Han hade ett tag när en annan kamrat fick bo där kortvarigt då, uppe i hans lägenhet. Då la han ut en nyckel, han hade liksom bara en ju. Mm. Men den nyckeln låg kvar nu när vi var dit. Mm. Okej. Mm. Och hur var din relation till Pontus? Hade ni mycket kontakt? Eller hur ja, det jag brukar ringa när kunde för att och så då satt det. Och sen där de hade varit nu före, det var ju sommarstugan våran. Mm. Som jag äger då. Mm. Att vi kunde inte åka upp för Pontus mamma är ju sjuk, ligger i Uppsala just nu och opererar cancer. Mm. I underlivet så att och det fick vi veta precis före midsommarhelgen och allting då så. Okej. Okay. Fick han ta med en åkeresklippare som jag hade köpt och upp dit och skulle fixas. Och, så de, Camilio, ja han kallas Camilio, Hägglund, han åkte upp då för att klippa gräs, se till, ställa fram steg och sätta upp den för sotan skulle komma alldeles veckan efter. Mm. Så jag ringde, eller jag pratade med Pontus eller smsade på kvällen före. Men då sa han att han skulle åka ganska tidigt för han ville hemma hinna i ordning lite grejer hemma, fixa och Camilio behövde hem för att betala ut löner och sånt. Ja, med sådana saker. Och därför åkte två bilar också. För Camilio visste inte om man kunde stanna hela midsommarhelgen. Okay. Eller om man var tvungen att åka hem tidigare, beroende på, jag vet inte, han har någon bemanningsföretag eller som man leder och nämner något typ sånt, tror jag. Det är jag inte säker på. Okej, okay. Så kvällen innan så hördes ni någonting på morgon eller förmiddagen? Nej, det gjorde vi inte. Så det var sista samtalet? Ja, för att han brukar aldrig, normalt brukar han aldrig åka så tidigt. Han brukar inte åka förrän ja, förmiddag kanske, men inte förrän 10-11 eller det. Mm. Nu hade han ju åkt så väldigt tidigt, ja. Mm. Okay. Vet du om Pontus kände Andreas? Det är väl bara att visste vem det var. Mm. Men inte bekant, så han var ju aldrig inbjuden på någon grillning eller fester. Nej. Hade han pratat om Andreas vid något tillfälle? Nej, han bara pekade åt mig på andra sidan. Brukar det vara liv ibland och sånt där. Mm. Okay. Inget mer. Nej. Andra sidan, och menar mitt från Pontus var det ju. Mm. Sen var det ju vägen, stora vägen. Och så järnvägen. Och sen huset där Andreas bodde då. Jag förstår. Ja, och jag hade tänkt fråga dig lite om de här bilderna och så, men då behövs ju inte det när vi har en annan inställning idag. Är det något annat som du känner att du vill berätta eller som du tycker att rätten ska få höra? Jag tänkte att det gick snabbt. När Pontus lämnade bilen sin, då bar han in sin katt. Mm. Han hade ju katt med sig.
Så troligtvis bar han upp den ovanför trappen. Stod det framplockade grejer som var Pontus. En dator och en väska fylld med knivar. Alla köksknivar låg packade i en väska där. Från kökslådan och det han hade där. Mm. Och katten, hade han haft den med sig till sommarstugan? Ja, den fick följa med dit, ja, och så. Så den hade han burit in när han kom hem? Jo, det brukar han alltid börja med att bära in den. Och... Mm. Sen var det ju meningen att de skulle åka till Gävle. Släpvagnen skulle han lämna i Hamrånge till en kamrat och skulle låna den. Sen skulle han och Camille åka till Gävle och uträtta några ärenden. Ja. Vad vet jag inte. Okay. Ja, tack. Då är jag nöjd så. Mm. Maria Stafberg. Ja, tack. Jag har någon fråga. Jag hade faktiskt just funderingar kring katten här. Han hade ju kattmat i bilen och han brukade ha med katten när han åkte iväg. Så. Ja. Okej. Men vad tänker du kring hur den här bilen är placerad och sådär? Var det något konstigt med det eller var det inte det? Det var inte det. Det var inte det, okej. Han brukar ställa den där när han jobbar också. Kör han in över bron så där. Även när det inte är släpvagn bakom så brukar han ställa den där. Okej. Du, vet du vilken fönster jag pratade om som var på glänt där på gaven där han brukade kasta in pellet så där? Ja, jag vet, men det är ett nytt fönster så går inte öppnar utifrån. Nej, men brukade den vara stängd? Ja, alltid. För den var ju faktiskt öppen den här gången. Mm. Jo, det hörde jag en kamrat i Pontus sa när de kom upp sen där, såg de det också. De funderade om det var teknikerna som hade lämnat öppet eller hur det var, men... Ska vi klargöra vissa saker? Öppen eller olåst? Vad menas? Öppen. Alltså den är på vidgav. Ja, öppen. Så är det ju på de här bilderna som vi ser. Och jag vill ju påstå att teknikerna inte skulle ha gjort det. De vill ju försöka dokumentera så som platsen var. Ja, det kan jag inte säga. Okej. Okay. Men det är lite konstigt att den är öppen. Det var ju alltid två när de bar in pellets. Då hade han hjälpt någon ju. En på utsidan och en stod på insidan, tog emot säckarna. Han lastade av en pall på en gång. Han köpte hem pallar. Det stod en pall utanför också. Nu då, när det här hände. Okej. Okay. Du, jag tänkte ändå fråga. Du sa att han var lite slarvig och sådär. Men den här ljushållaranläggningen som jag visade. Har du förstått vilken det är i garaget som är omkullvält? Ja. Är det någonting anmärkningsvärt med att den skulle han ha lyft upp den? Eller tänker du att det har något samband med händelsen eller utifrån hur du kände Pontus helt enkelt? Ska vi ta upp den på väggen om vi har möjlighet? Se om vi hittar rätt sida igen. Vad var den där röda som var ler. Jo, den där röda. Det är nog jul under där. Jag vet att han hade lampor som tändes när man körde in på gården. Ja, men det är inte den som han syftar på. Det är en sak i garaget. Där. Som ligger där, där den gula pilen är. Så ligger det. Ja. Man ställer in billampor med den där. Ja. Är det något konstigt tycker du att den har omkullvält? Eller skulle Pontus ha lyft upp den tänker du? Eller är det helt i enlighet med? Den välter inte omkull. Eller? Den kan ju gå sönder. Den var ju... Sådana här saker, visst, när de var där och grejer la ifrån sig verktygen och kanske inte plocka ihop och städa jämt. Men att just den där kullvält, det verkar knepigt. Det var inte när jag var inne i garaget. Han hjälpte mig med däck och bilen förut en gång också, för något år sedan. Just den där var jag rädd om. Jag förstår. Tusen tack. Är det korrekt att det finns en liten glasdel på den där till höger? Att den är känslig så att de ställer, ja, upp till ja, man ser på bilden här till höger då. Upp till där är det glas då. Ja. Mm.
Jag vill bara fråga en sak. Jag vill bara alltid förstå. Vad hände med katten här? Cecilia och Johan åkte upp en andra gång då. För de åkte upp först när de inte fick tag i honom på sal och fick de se att det hade hänt något. Så åkte de hem till oss och fick vi besked att han var avliden då. Ringde poliserna som kom hem till oss och hörde om katten då. Då hade de lyckats fånga in katten i buren igen. Så hade vi släppt ut den inne. Hade polisen lyckats fånga in den, så då åkte de upp och hämtade katten. Så den bor hos oss nu. Just det, okej. Så katten återfanns i huset helt enkelt? Ja. Då förstår jag. Tack så mycket. Dörren stod ju öppen ut då. Ja. Mm. Och dörren? Vilken dörr pratar du om då? Ja, dörren in då. Ytterdörren ut. Det är så många dörrar på den här huset? Ja, ytterdörren bara från bilen. Okej, okay, den normala ytterdörren. Ja. Ja, inget ytterligare. Då är förhöret slut. Vi övergår till... Då är det förhör med målsäganden Cecilia Klar. Åklagaren, varsågod. Jag tror jag lämnar till målsägande beklädet som har åberopat det förhöret. Ja, varsågod. Maria Staffberg. Hej Cecilia. Hej. Jag tänkte att du kunde få börja med att berätta om din och Pontus relation. Jag tror Maria Staffberg måste prata bättre i mikrofonen för ljudet är för lågt. Ställ om frågan. Ja. Cecilia, vill du berätta om din och Pontus? Ja, de var väldigt bra, måste jag säga. Det är som pappa, vi var ju inte alltid där i och med att han jobbade i Stockholm. Men det kunde hända ibland att han kom över till oss, mig och min sambo, och drack kaffe och bara liksom pratade. Och han var ju mycket ute i skogen och man kan gå emellan hans hus och vårat, en skogsväg. Och så det gjorde han ju någon gång. Och sen hade vi mycket andra gemensamma intressen. Alltså mycket natur och sådär. Jag och min sambo är inte så mycket för att fiska, men vi var ute i stugan en gång och fiskade tillsammans. Och spenderade påsken där med Pontus då. Och det är angling då, i och med att det var vinter. Mm. Och när vi fick höra att någonting hade hänt utanför Pontus hus. Vi visste ju inte vad som hade hänt. Men det var en nära kompis till Pontus som ringde mig och sa att det var någonting där. Och jag och min sambo hade första dagen på semestern då. Så då tänkte vi på förmiddagen där att men då åker vi dit och kollar om Pontus vill ha hjälp med någonting. Eller vad som har hänt. I och med att jag visste ju att de skulle komma från stugan, men jag tyckte det var väldigt tidigt. Men det förklarar ju saken att Camillo skulle jobba och Pontus skulle hjälpa en kompis med en annan grej. Och han är ju ganska morgonpigg av sig, min bror. Så att jag tycker inte att det är konstigt egentligen att han åt så pass tidigt. Han vaknar och han är klar och de ska inte spendera mer tid i stugan. Så packar man ihop och åkte hem. Det var liksom inget. Men att någonting hade hänt det förstod jag inte. Så jag och min sambo käkade frukost och drack ett kaffe och sen åkte vi dit. Och när jag kommer till huset då, så ser jag att någonting har hänt utanför. Men han är ju inte där och jag ser bara poliser och ja. Och sen började jag höra där på plats då, efter en tag, att Pontus avlidit. Ja. Så. Jag förstår att det är jobbigt att berätta om det. Ja, det är så konstigt att se det högt. Men. Vill du berätta något mer om hur du har mått? Ja, inte bra. Och inte fortfarande heller. Det känns som att det var igår eller idag att allting hände. Jag fattar inte det. Det har gått några månader nu, men det lämnar den aldrig. Och det här, man har hört så många historier att den här människan ska ha liksom haft någon kontakt till Pontus och lånat ut någon nyckel. Ingenting stämmer, men jag har aldrig någonsin hört talas om Andreas, att han existerar ens. Liksom. Så, ja, ingenting stämmer, men det vet ni ju. Jag tänkte också fråga dig om de här nycklarna. Det har ju tidigare
förekommer sådana uppgifter att Andreas kanske hade fått låna en nyckel. Ja. Och då sa du att det kan inte stämma. Nej, verkligen inte. Nej. Absolut inte. Pontus var väldigt noggrann med vilka som hade tillgång till hans hus. Det var absolut den närmaste kretsen av kompisar som hade... han hade ett stort hjärta, men det finns en gräns. Liksom. Det är den närmaste. Mm. Så att, och att han hade stökigt hemma, det är så här normalt stökigt egentligen. Han har sakliggande. Han var ofta språng. Han jobbade som ställningsbyggare. Han liksom så här. Men så som det ser ut i huset idag, så har inte Pontus lämnat det innan han åkte till sommarstugan, det kan jag säga. Vi var där några, alltså en tag innan och lämnade, eller hämtade motorn till min båt, för det är min båt som står i garaget. Så här ska jag inte seglas någonstans, kan jag säga dig. Så att, och då var vi in till honom en sväng och sådär, och det såg inte ut sådär. Det går bra, ta din tid. Ja. Jag förstår det som att skulle du beskriva själv att du känner dig väl bekant med fastigheten som Pontus har? Ja. Och vad känner du till om den här dörren in till butikslokalen? Ja. Vill du kommentera någonting kring den? Ja, eller det som pappa säger, Pontus använde inte den dörren. Utan den var ju alltid låst. Det var ju Josefin som bodde där nere som använde den och gick ut och rökte hos Equine. Så det var ju liksom ingen dörr som var öppen. Och de hade till och med sett till att låset inte gick och låset upp utifrån. För att det ligger mot vägen, det är lite skymsikt och de ville liksom ha koll på den. Så att den gick inte att öppna. Pontus använde alltid den vanliga dörren. Och sen om vi var i garaget och gjorde någonting, om han gjorde något, då använde han ju dörren vid porten. Liksom. Men aldrig annars. Och dörrar är inte olåsta hemma hos Pontus. Han har alltid låst. I och med att han har flera dörrar så det blir en del att ha koll på. Och han bar ju alltid nycklarna själv liksom. Och att nycklarna satt i dörren nu när han kom hem, det var förmodligen för att han låste upp dörren, släppte in Zelda, katten då, för att hon tycker inte om att åka bil, vilket vi märkte också när vi hämtade henne från Pontus hus. Hon hade ju väldigt panik. Och att fönstret skulle vara öppet ut mot vägen eller där vid pelletsen och det kan ju mycket väl bara varit Andreas då, som har öppnat och fraktat ut saker. Det vet man ju inte. Men att det skulle vara öppet när Pontus åkte, det... Nej. Han var väldigt noggrann så. Är det någonting annat du vill att rätten ska känna till om Pontus eller någon annan omständighet? Jag vet inte. Du har berättat väldigt mycket. Jag tänkte bara dubbelkolla. Ja, nej, det var inte ens jag. Mm. Världens finaste människa. Alltså han var så stort hjärta. Och man var alltid rädd att någon skulle utnyttja honom för det. För att han var så öppen liksom. Men så, jag vet inte. Han har sina gränser och han vet vilka han ska umgås med och så. Och visst att många av hans kompisar tyckte kanske att han var för snäll ibland. Men... Mm. Jag tänkte också fråga, hur många syskon var ni? Vi var tre. Mm. Och det är Jessica som inte är här idag. Ja. Vill du säga någonting om deras relation? Nej väl. Lilla syster. Alltså, jag och Pontus är närmare i ålder. Så att vi pratade lite mer och i och med att vi hade gemensamma intressen. Så att... Men lilla syster var alltid lilla syster och Pontus ställde alltid upp för henne och hjälpte och sådär. Om det var någonting att vela. Mm. Och skjutsade ner henne till Arland och hämtade hennes. Ja, hämtade hennes pojkvän då. Så att Pontus var alltid där för Jessica också. Och jämt när vi hade födelsedagar och allt möjligt så var hon alltid med. Och vi firade ju oftast jul tillsammans hemma hos mamma och pappa då. Mm. Så att hon inte är här idag, det är ju för att hon tycker att det är alldeles för jobbigt och hon kan inte hantera det. Mm. Fullt förståeligt. Ja. Jag vill tacka dig, Cecilia. Jag har inga fler frågor till dig. Nej. Advokat Tukkanen. Förstår jag det rätt att din uppfattning är att det här fönstret, källarfönstret, alltid var stängt? Ja. Så att om... Låst.
låst, men på bilderna är den ju öppen. Jag vet, men jag vill bara rätta att det var alltid låst. Ja, den var låst. Men jag tänker, om Pontus hade upptäckt det, då hade han tyckt att det var något konstigt. Det är din uppfattning. Det hade han nog. Vem hade inte tyckt det om han har varit borta några dagar och kommer hem och sett fönstret på glänt? Ja. Tack, det var inga fler frågor. Inget fler? Jag har en. Åklagaren? Ja. Jag tänkte, Josefin pratade om som bodde där. Bodde hon där då i juni också? Nej. Vet du hon länge? Hade flyttat några månader innan. Jag vet inte exakt när. Ja, 2-3 månader innan. Ja, något sånt. För jag tänker på det här med att hon gick ut och rökte. Det var inte aktuellt Nej, inte alldeles då. Nej. Så då, det var ju långt innan. Mm. Så sen dess så har ju inte den där dörren använts. Okay. För Pontus är ju inte där. Nej, då förstår jag. Ja, tack. Det var bara den detaljen. Då är förhöret slut och vi antecknar i protokoll. Och då säger jag att det är förhör med tilltalare Andreas Eriksson. Vill du med egna ord berätta om den 26 juni vad det var som inträffade? Ja. Du kan ta det så som du vill. Ja. Och då, den tid du behöver. Amen. Så kommer andra att ställa frågor sen. Jag vet inte hur jag ska börja bara, men jag står vid dörren där bredvid garageporten och var vi på väg att åka därifrån i princip. Så kom Pontus ut på trappen där vid dörren från huset så att säga. Så frågade vad jag gjorde där och jag sa att nej, men jag har hämtat mina grejer här som Josefin hade lämnat där tidigare. Och ja, så springer han mot mig och jag var rädd för att få stryk i princip. Så därav så tar jag fram kniven då för att hålla han på avstånd i princip. Och så springer jag runt båten för att komma in vid huset där så att säga. Och jag tror att jag har han bakom mig och så helt plötsligt så tar det tvärstopp och så står han framför mig och det är liksom, ja, på det viset. Och då fick jag panik och det liksom drog ut kniven och då springer han iväg. Och det var ju, kändes ännu mer konstigt så att säga. Så ja, jag gick bort till sparkcykeln och så åkte jag därifrån. Och klockan? Mm. Jag tänkte backa lite grann, Andreas. Mm. När kom du till Hamrånge? Åh, herregud. Ja, jag vet inte vilken dag jag kommer dit. Telefonen visar den. Måste jag kolla så jag inte säger fel. Jag ska ta fram den rapporten. Men att det var ett antal dagar innan den 26 i vart fall. Mm. Jag har min sak framställan. Stämmer det att du kom till Gävle först? Ja. Ja, Storvik först. Men, ja. Storvik först. Och sen Gävle. Jajamän. Åklagaren påstått att du kom till Gävle den 19 juni. Ja, jag kom tidigt på måndag morgon. Och hur länge var du i Gävle? Ja, det är tills jag åkte ut till Hamrånge. Mm, okej. Okay. Och det har åklagaren påstått att du gjorde den 21 juni. Ja, det kan mycket riktigt stämma. Och var befann du dig från den 21 när du var i Hamrånge då, mestadels? Jag var hemma i farsans hus. Mm. Och vad var anledningen till att du hade åkt dit? För att städa upp på gården efter mitt tidigare stök med missbruk så att säga. För att undvika att farmor skulle få vite. Okej. Okay. Var det på gång eller något vitesföreläggande? Ja, det skulle ha städats upp för länge sedan. Och hade du någon med dig? Sara. Och stämmer att ni kom från Göteborg då? Mm. Kom upp till Gävle och Hamrånge. Jajamän. Och bodde hon också i din farsas hus där? Ja. Och när är du till Pontus hus första gången? Jag vet inte riktigt. Nej. Det är liksom, om vi säger, det är enklare att dra det från början från att jag kom inte ihåg det. Så att säga, så att det blir sammanhängande alltihopa. Men ja, jag kom ut i Gävle till Storvik först. För att tåget skulle egentligen åka till Sundsvall. För att sen åka ner till Gävle. Men i utkanten så att säga. Så, det, ja. Så vi fick kliva av i Storvik och så tog vi taxi in till stan.
Och så åkte vi upp till en tjejkompis med mig upp i Sätra. Och så sen var vi till en annan tjejkompis. Och så var vi hälsa på morsan och sådär. Och så sen träffade jag han, vad heter det, Niklas då, Östergren. Och han bjöd på pizza och vi satt och snackade. Och så sen ville han prata, vad heter det, utan att jag hade någon telefon närvarande. Och det, bara det tyckte jag var lite konstigt. Och, men ja, vi satt där och snackade och tog in sig och sådär. Och så sen började han fråga en massa konstiga grejer och det liksom, både jag och Sara tittade på varandra och tyckte att det där var väl lite konstigt att han ens frågade något sånt. Så sen bad jag Niklas och kussa Sara till busshållplatsen vid vattenverket. Och jag fick inte plats i bilen så jag åkte sparkcykel dit. Sen tog vi bussen ut till Hamrångefjärn. Jag tror det finns någon foto i förundersökningen på när vi... när hon fotade mig med sparkcykeln precis när vi hade klivit av bussen där vi järnvägsövergången. Och så sen då kom vi till, stannade vi till över postlådan och tömde den på post och så här. Så gick vi in till huset, så träffade vi på en granne, Patrik. Så jag passade på att fråga han om vatten och få låna el då, för att ladda sparkcykeln. Och det var väl inga problem. Och sen sa han att han ville be mig höra med pappa och farmor om de ville sälja huset. I så fall var han intresserad. Men ja. I alla fall så började vi städa där och grejer. Och så. Jag vet inte. Det var sent på kvällen. Så helt plötsligt så ser. Står någon på gården utanför köksfönstret. Så jag tände min lilla ficklampa. Modell starkare. Och ser två personer som var där och. Ja, jag vet inte riktigt varför de var där ens, men de kom in och satt där och snackade och så sen hjälpte de oss att städa och sådär. Var det några du kände eller? Ja. Okej. Okay. Mm. Och så sen, ja, efter ett tag, jag vet inte riktigt vad klockan var, kan ha varit, men då kom Niklas ut med mat från Max. Och så sen, ja, jag vet inte, käka och så sen på morgonen där någonstans. Jag vet inte riktigt varför jag åkte över till Pontus hus, men jag kommer inte ihåg varför jag åkte dit. Det var någonting, någon anledning. Jag var dit och knackade på och, ja, men det var ingen som öppnade. Så sen gick jag in genom affärdörren där. Och så började jag leta efter då, mina grejer som Josefin hade haft där sen innan. Som jag hade lämnat i hennes förråd nere i Norrsund innan hon flyttade upp dit. Och så sen var det väl för snurrigt helt enkelt. Och jag hade varit vaken lite för länge och sådär. Så att, Den här affärsdörren, var den låst eller olåst? Den var låst. Den var låst. Och hur kom du in då? Jag bröt upp en med en skruvmejsel. Och de här sakerna som du hade lämnat hos Josefin, vad var det för saker? Det var två kartonger med alltså köksgrejer bland annat, bakgrejer, det var några AIK-muggar och ja, var lite blandat så att säga. Mm. Och, men de hade du lämnat till henne när hon bodde i Norrsundet? Ja, jag bodde i hennes förråd i Norrsundet. Och hur... Visste du att de fanns någon annanstans då, än där i Norrsund? Jag hade varit med Josefin hemma hos Pontus vid något tillfälle där med min förra tjej. I samband med att jag blev gripen här på gården då, när jag kom dit med bil. Och var det här saker som du behövde i de här kartongerna? Nej, men alltså jag hade ju flyttat från Gävle helt enkelt och det... Jag tänkte, ja, när jag ändå var här uppe, jag hade inte riktigt räknat med att åka upp tillbaka på väldigt länge. Mm. Så att jag tänkte att jag skulle passa på att hämta dem då. Nu kommer vi ju att höra Josefin förmodligen. Jag vet att hon i polisförhör har sagt att det här var saker som du ska ha sagt skulle slängas. Ja, nej, det stämmer inte, nej. Hon hade sagt att jag kunde inte ta dem för att kartongerna var blöta och det gick inte att bära dem helt enkelt. Men du är inte säker på om det var därför du gick till Pontus från allra första början, eller hur? Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej.
Men när du var där så kom du på att du skulle leta efter dem? Ja, nej, men det, som sagt, jag hade varit vaken i 5-6 dagar någonting utan att sova, var ganska snurrig. Mm. Så att, och hur var det med, för vi ser ju att du hade tagit amfetamin när du grips. Mm. Hur var det när du går dit första gången? Var du narkotikapåverkad då? Ja. Och hur länge hade du brukat? Alltså, jag hade varit drogfri i... Oj. Jag stack ifrån Gävle på grund av massa kidnappningar och sådär. Jag har varit kidnappad och rånad och åkte på stryk ett par gånger. Så därför flyttade jag från Gävle till Örnsköldsvik. Och så var jag drogfri uppe i Örnsköldsvik. Och så var jag hos en tjejkompis där. Hur mycket med henne och hennes familj och son och sådär. Och så sen, jag vet inte, hennes kille var väl svartsjuk eller någonting. Så, då presenterade hon mig för någon från kyrkan där uppe. Och så skulle, meningen var att de hade ordnat boende så jag skulle varit med där. Men jag vet inte, det var något sektliknande grejer och jag var nojig. Så att jag ringde farmor och bad henne swisha pengar till tågbiljett. Och så åkte jag ner till Göteborg. Och där nere, jag var drogfri som sagt där nere hela tiden. Jag var med på en rättegång här från Gävle tingsrätt faktiskt under tiden jag var där nere också. På telefon då, så att säga. Och sen så var jag träffa frivården och sådär. Och så sen när vi åkte upp till Gävle. Jag vet inte, jag tog återfall när jag kom hit och det... jag känner att jag klarar nog inte av riktigt att vara drogfri när jag befinner mig i Gävle, så att säga. Det... Och du bryter upp den här dörren med skruvmejsel. Och sen, vad gör du i Pontus bostad sen då? Alltså, det där är ju ganska svårt. Alltså, jag är så jäkla snurrig så att det, För vi har ju lite grann tittat på bilder i din telefon, i alla fall pratat om att det finns. Mm. Vad kan du säga om det? Nej, men det finns så mycket att säga. De kommer ju därifrån. Så att det är som det är. Och vad gjorde du med de sakerna då? Jag vet faktiskt inte. Nej. För de här fotorna, det finns ju med orange filt under och så vidare. Det har ju polisen kommit fram till att det är fotat i din pappas bostad. Stämmer det? Mm. Så då utgår jag från att du har flyttat saker från Pontus? Ja, det lär jag ju ha gjort. Mm. Men har du inga minnen av det? Nej. Och så finns det en massa konversation där du skriver till andra om att du har baxa och det finns mer att hämta. Och... Men rör det de här sakerna eller rör det andra saker? Det är samma sak där, jag vet faktiskt inte. Jag pratar med så många personer under de där dagarna så att... Ja, det flyter ihop liksom. Mm. Vad betyder baxa för dig? Jag skärar. Och har du någon uppfattning om hur många gånger du är hem till Pontus bostad? Jag är där nästan dygnet runt i 3 dagar. Mm. Och när du säger dygnet runt, är du där hela tiden eller går du fram och tillbaka? Nej, men jag är där i princip hela tiden. Mm. Men Sara då? Ja... Hon var väl hemma i pappas hus. Mm. Funderar inte hon vart du är? Jo, det gör hon säkert. Hon skriver en jäkla massa. Det gör hon. Mm. Men är du tillbaka till henne emellanåt i farsans hus eller? Ja, någon sväng var jag väl tillbaka. Framförallt där på morgonen. Så kom jag tillbaka. Jag vet inte vilken tid det var riktigt. Det var tidigt som fan. Men hon behövde åka på toa i alla fall. Så hon cyklade upp till Hackegård, till macken där. Och meningen var väl att jag skulle gå tillbaka till Pontus hus. Då, när hon var borta. Men jag vet inte. Jag snurrade till och fastnade hemma i pappas hus helt enkelt. Och så när hon kom tillbaka så då åkte jag över dit tillbaks. Och det är då allting hände. Och det är liksom... han, Niklas... Han hör ju av sig till mig en sväng när jag är där. Mm. Och så berättade han att han var intresserad av några fiskegrejer. Och så fotade jag dem och så skickade jag dem till han. Och det var enda anledningen att jag fortfarande var kvar där när Pontus kom hem. Annars hade jag varit borta därifrån. Men du, hur kunde han vara intresserad av fiskegrejer? Hur visste han något om fiskegrejer?
Ja, jag vet inte. Det är liksom, jag snackade man till och från under hela tiden, så att säga. Mm. Har du berättat för honom? Ja, det lär jag ha gjort. Okej. Och så fotade du och skickade till honom för att visa vad det fanns. Okej. Och sen funderade jag på den här kniven som du sen la uppe på det här skåpet. Har du några minnesbilder av den innan händelsen? Ja, nej, men jag hittade den uppe i köket. Ja, jag vet inte, jag tyckte den var snygg. Och det är väl inget okänt för tingsrätten här direkt att jag samlar på knivar, och det har jag alltid gjort. Så att det är liksom, det var på det viset. Mm. Vart i köket fanns den då? Det är svårt att säga. Mm. Tänk, är den i en låda eller ligger den framme? Jag minns inte. Nej. Var det några fler knivar som du hittade och tog med? Jag kan ha lagt i någon väska eller någonting, möjligtvis. Men... Vi såg ju en bild på en morakniv också som hade Pontus DNA. Ja, men precis. Det stämmer nog ganska riktigt. Okay. Och var det också på grund av ditt intresse för knivar som den följde med? Jag vet inte. Det är, som sagt, jag var så påtänd och så snurrig så att det är liksom... Jag visste nog inte vart jag var någonstans, så att säga. Så pass illa var det. Som sagt, man är inte i bästa skicket när man har varit vaken 5-6 dagar. Så. Mm. Och sen tänkte jag att vi ska försöka gå igenom lite mera i detalj vad som händer när Pontus kommer hem. Hör du någonting innan han kommer in där vid trappen? Nej. Från bostadshuset? Så du hör inte att det kommer någon bil eller så? Nej. Nej. Utan det första som du märker av, vad är det? Alltså jag stod där vid dörren och var på väg ut. Ja, när han frågade vad jag gjorde där. Mm. Svarar du vad du gjorde där då? Ja, men jag sa det. Jag hämtade mina grejer som Josefin hade lämnat här. Du kan ringa till henne och fråga. Mm. Svarar Pontus på det? Nej, han springer emot mig bara. Mm. Men hinner du inte ta dig ut genom den dörren då? Nej, alltså jag var nog så jäkla chockad och rädd. Plus att jag stod kanske på, vad säger man, på höger sida om båten, så att säga, framöver fören där. Så jag var nog inte riktigt nära dörren, så det var massa grejer och säckar emellan. Och... Så ja, jag drog upp kniven för att hålla, alltså stanna där. Det är liksom, jag var rädd helt enkelt, och så sprang jag, och jag trodde att han sprang efter mig, och så helt plötsligt så var han framför mig, och allting gick så jävla fort. Vart hade du kniven? I höger benficka på byxorna. Höger benficka. Och vart är du när du drar fram den? På höger sida av båten. Okej, framme vid fören. Mm. Och vart är Pontus? På vänster sida. Ser han dig då? Ja. Ser han att du tar fram kniven? Det borde han ha gjort, ja. Men får du någon reaktion av att ta fram kniven då? Nej, alltså jag tror att han springer efter mig, och det var därför jag springer... in mot huset för att kunna springa ut genom affärsdörren där jag hade kommit in. Mm. Och så helt plötsligt så var han framför mig, och det liksom, det gick så jäkla fort. Mm. Men hur kom han dit då, tänker du? Ja, nu så här efterhand så det liksom, han lär ju ha vänt och sprungit på vänster sida båten. Mm. Och på något vis hunnit före mig upp dit till dörren. Och ja, det är liksom... Det gick så pass fort att jag hann inte med att reagera och se att han före mig, helt enkelt. Och hur är ni i förhållande till varandra när ni möts då? Hur menar du? Jag tänker, hur är din kropp i förhållande till hans? Har ni ansiktena mot varandra, eller hur står ni? Alltså det är väl kanske någon meter emellan. Mm. Men båten är emellan framförallt. Okej, okay. Så båten är emellan när du får syn på honom? Mm. Och vad händer därnäst efter att du har fått syn på honom? Nej, men som sagt, han sprang emot mig, och då drog jag upp kniven bara för att freda mig och för att han skulle hålla sig på avstånd, helt enkelt. Men jag tänker sen, när du springer åt ena hållet och du sen tänker att han måste ha sprungit åt andra, vart möts ni sen? Uppe vid dörren. Uppe vid dörren, ni kommer ända till dörren. Ja. Är han före dig då? Ja. Och när ser du att han kommer före dig då? Det såg jag inte förrän han hade kniven i magen. Okej.
Och här hänger jag inte riktigt med. För när man tittar i garaget så... Ska vi ta upp garagebilden på väggen så är det lättare för oss att hänga med. Så vi kan koppla in igen. Du är alltså på höger sida här i båten, nästan i porten, förstår jag rätt. Och Pontus kommer på den vänstra sidan. Och så springer du på den högra sidan. Nu ska jag snurra runt här bara. Och det är, förstår jag rätt, uppe på den här trappen som ni möts i dörren. Men hur kan du inte se honom? Jag vet inte. Jag, som sagt, jag var jäkligt påtänd så att det liksom... Jag hade inte reagerat, han var framför mig förrän han var där. Okej. Som sagt, så fort gick det. Och det liksom, jag vet inte om jag tittade ner mot golvet när jag sprang eller hur jag sprang. Det är jättesvårt att svara på, men... Men hinner du uppfatta att han är framför dig innan du sticker honom med kniven? Nej. Utan du menar att du... Det tog stopp. Plötsligt. Det tog plötsligt stopp. Alltså det var som att gå in i en vägg. Det, liksom, det gick så jäkla fort. Mm, okej. Okay. Så du menar fortfarande att det är en olyckshändelse? Ja. Att du hugger honom med kniven? För du har inte sett att han är framför dig? Begreppet hugga med kniven kanske du ska utveckla. Ja, det är liksom... Vi krockade helt enkelt och jag hade kniven i midjehöjd, ish, så att säga. Vad händer med Pontus då då? Ja, alltså jag fick ju panik, så att säga, när jag uppfattade att han var framför mig. Och det är liksom, och man, jag var inte i mina sinnesfulla bruk och jag hade varit vaken ett tag och sådär. Så man kanske inte riktigt är så smart alla gånger, men jag drog ut kniven och så sprang han iväg. Så jag antog att det kanske inte var så farligt som det faktiskt var. Och så tyckte det var alltså en surrealistisk situation alltihopa. Och så vände jag och sprang åt motsatta hållet och gick, ja, tog sparkcykeln och åkte ut därifrån. Men håller du i kniven hela tiden? Ja. Och känner du inte då att den går in djupt då? För det ser nej. Ju på rättsutlåtandet att nej. Den har gjort. Ja, jo, jag vet, men nej. Hur lång tid tar det från att det tar stopp till att du tar ut kniven? Det var nog ganska direkt. Mm. Frågar du Pontus, alltså säger ni någonting när det här händer? Jag har varit så jäkla chockad. Ja. Säger Pontus någonting? Nej. Det är jättesvårt att förklara, men det är en så konstig situation. Och det är liksom, det tillhör inte vanligheten så att säga. Så det är liksom jättesvårt att säga hur man reagerar eller ja, jag varit jättechockad och det gick så jäkla fort. Jag ska påstå en sak, Andreas. För mig så låter det jättekonstigt att man kommer och springer och så råkar man hugga kniven i sidan på någon utan att uppfatta någonting. Kan du försöka utveckla, förklara, hur kan det gå till? Ja, du... Alltså jag vet inte. Det är jättesvårt att svara på. Så att säga, det är liksom, jag sprang och han sprang och helt plötsligt tog det stopp. Mm. Det är liksom, jag reagerade inte över att han var framför mig förrän han var det. Och då tog det stopp. Det är inte så att du inte vill berätta att du faktiskt högg? Nej. Panik. Nej. Jag säger exakt som det är. Men du menar att det är en olyckshändelse? Ja. Mm. Och Pontus har inte gjort några som helst utfall mot dig i det skede som nej, du kommer att uppfatta. Nej, absolut du inte. Du springer in i honom helt av misstag. Så menar du. Ja. Men sen då, när du springer ut genom garagedörren om jag förstod det rätt. Mm.
ser du vad Pontus... Han var borta vid bilen eller på kortsidan av huset. Mm. Men då? Tar du någon kontakt? Nej, men alltså, han springer upp mot vägen och det... Ja, det, jag vet liksom inte vad jag ska säga. Det, jag var nog i sån chock själv. Och det såg ut som att det inte var någon större fara, så att säga. Och vad menar du med det? Att det såg... Nej, men alltså, han stod ju upprätt upp och det liksom, han sprang ju, så att det... Ja, jag trodde det inte var så pass farligt som det faktiskt var. Men du funderar inte på att fråga, ropa, göra någonting? Alltså, det går så fort och jag var i, som sagt, i chock själv, så att man tänker nog inte så realistiskt alla gånger i den situationen. Mm. Och vad tänkte du själv då? Vad var din tanke där då? Det är jättesvårt att svara på. Mm. Det, jag vet inte. Och vad gör du sen? Vart tar du vägen? Jag åker till OGT. Mm. Och gör vad? Jag lägger in sparkcykeln och kniven och så springer jag väl hem till pappas hus. Mm. Varför gör du så då? Varför ställer du grejer? Det vet jag heller inte. Jag hade ju haft sparkcykeln där innan på laddning, så att ja, jag vet inte. Det bara varit så. Mm. Men om det nu var en olyckshändelse, varför berättar du inte det från början? Därför att min dåvarande advokat gav mig rådet att vara tyst och inte säga någonting alls. Mm. Eller han gav mig inte ett råd att vara tyst. Han sa till mig att vara tyst. Och så frågade han om jag hade mundiarré och sån här grejer. Jag var allmänt otrevlig när jag ville berätta vad som hade hänt. Och det liksom, han förbjöd mig helt enkelt att berätta. Mm. Men i det allra första förhöret då? 24-8 förhöret? Då var jag nog i sån chock fortfarande. Mm. Det liksom... Det släppte... Jag hade nog inte begripit hur pass allvarligt det var. Och det var först när häktningsbehandlingen var... Som jag förstod vad det var som verkligen hade hänt. Och då bröt jag även... jag bröt även ihop och började gråta då. Så att det... Ja. Mm. Men när ni är där i garaget och du märker att kniven har gått in i Pontus, ramlar han omkull vid något tillfälle eller är han stående? Han är stående. Mm. Så det här som du har sagt vid rekonstruktionen och i förhör att han ramlar omkull och snubblar, det stämmer inte alls? Nej. Och det här som du har sagt att du hade fått nycklar av honom, det stämmer inte heller? Det stämmer inte. Nej. Okay. Sen undrar jag ju, för vi har ju under förundersökningen hört både Niklas och Sara om dina kontakter precis efter det här hade hänt. Och det vet ju du också. Ja. Vad har du för tankar kring det? Har du sagt något till dem om vad som hände och i så fall vad? Alltså, jag minns faktiskt inte. Nej. Jag vet att jag ringde upp Niklas och... Ja, att jag väckte Sara där på morgonen. Ja, det är inte så mycket mer än så. Mm. Jag vet ju att du i förhör har fått höra vad de har sagt. Mm. Att de båda två säger att du säger till dem, jag högg han. Mm. Är det rätt eller fel det de säger? Kan du ha sagt så? Ja, det lär jag ju uppenbarligen ha gjort, kan jag tycka. Det... Men vad har du för... tankar kring det då? Varför sa du så? Jag högg. Ja, men det var väl kanske ett klumpigt uttryck. Mm. Det är liksom... Jag var i sån chock. Så att det är liksom... Ja. Jag sa väl bara vad det verkade som. Eller såg ut som. Mm, men varför skulle du göra så? Säga vad det såg ut. Nej, men det var väl som sagt, jag var i chock. Helt enkelt. Mm. Men om du nu har varit med om en olyckshändelse. Och du av misstag har skadat en annan person. Var det inte viktigt att berätta det för någon som stod dig nära då? Att shit, det här har hänt. Jo, det var väl lite så. Det var väl lite det som var tanken bakom att jag väckte Sara och ringde till Niklas. Mm. Men varför säger du inte att du har skett en olycka? Det är för att jag var i sån chock. Så det är jättesvårt att
svara på hur man reagerar under ett visst tillfälle. Det är liksom alla, man kan reagera helt olika vid olika situationer. Och det, bara för att jag reagerar på ett sätt en gång, så skulle jag hamna i samma situation igen, så vet jag inte hur jag kommer reagera då. Så att säga, det är jättesvårt att svara på. Och den här skadan som Pontus har på bröstet då? Ja, det är som min advokat har sagt. Jag vet inte vad det är för något. Det är det enda jag kan säga till 100% att jag inte har orsakat den skadan. Och den enda förklaring du har till den, som jag förstod genom din försvarare där, att det kan ha hänt när man försökte... Ja, det lär jag... Men det måste... Alltså, det finns ingen annan förklaring. Det måste ha hänt när de skar upp kläderna på honom. Det här är du helt säker på? Jag kan sätta mitt liv på som insats på det, så att det är liksom... Ja. Jag har inte orsakat den skadan. Mm. Är du höger eller vänsterhänt? Jag är vänsterhänt. Mm. Funderade du på att ringa 112 vid något tillfälle? Min telefon dog när jag ringde till Niklas. Okay. Och det tog slut på ström. Mm. Hur kom det sig att du la dig i husvagnen på det sätt du gjorde? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag begriper inte själv varför jag la mig i husvagnen. Det är liksom, ja, det låter så jävla knepigt alltihop. Så att jag förstår inte själv varför jag la mig där. Mm. Men var det för att du var rädd att polisen skulle komma? Nej. Utan du bara la dig där ändå? Ja, det som sagt, jag vet inte. Alltså jag vet, jag gick ner i källaren. Så gick jag in i det som har varit ett badrum en gång i tiden. Och ja, sen, jag vet inte, jag satt där inne en stund och så... Jag vet inte om jag började frysa. Så jag klättrade ut genom fönstret och så... Ja, husvagnen var närmast typ. Mm. Men vad skulle du göra där? Ja, jag vet faktiskt inte. Svara då? Ja, hon ställde ner vatten åt mig i källartrappen och sen drog hon, tror jag. Mm. Jag tänkte bara avslutningsvis att vi ska titta på lite av de här bilderna på, eftersom du inte har så bra minnen av egendom som jag påstår kommer från Pontus. Om du kanske vill kommentera om det är något du känner igen eller så. Och nu börjar jag på sidan 518. Det var den här orangea filten eller överkast eller vad det är som jag pratade om. Mm. Känner du igen den här? Ja. Är det någonting du har tagit från Pontus bostad? Ja. Jag bläddrar bara så får du... Känner du igen det här? Jag vet inte. Jag får se kanske. Så ser det ut. En högtalare. Mm. Här har polisen, när man har gjort jämförelse, påstått att det här ser ut som ett bord hemma hos din pappas bostad. Mm. Stämmer det? Det kan jag mycket väl göra. Känner du igen den här grejen om du har tagit den från Pontus? Det har jag säkert gjort. Och den här bilden hittade man i din telefon. Ja, det var väl en av de bilderna som jag skickade till Niklas. Mm. Här, samma bord. Ja, och svaret är det Pontus föremål? Eller? Ja. Och på nästa sida 521. Samma det. Är det också Pontus? Ja. Och det är bordsskiva från din pappas bostad. Mm. Här har vi också. Känner du igen? Ja. Är det från Pontus? Ja. Kikare. Ja, det, jag vet inte. Det... Här har vi mer Makita. Mm. Grejer är det från Pontus? Ja. En bärbar. Ja, ja, men alla de där grejerna på de där bilderna är därifrån. Så att... mm. Och kikaren, utom kikaren som du inte... Ja, det kan det mycket väl vara också. Jag vet inte, helt hundra. Och här var det en till kniv. Är den från Pontus? Det är han säkerligen. Mm.
samekniv. En klocka. Ingen aning. Och hur var det med de där Mercedes-nycklarna som passerade förbi där? De där, ja. Ja, de kommer säkert också därifrån. Jag hade lagt lappen igen. Jag tror att det är lite samma grejer som... Det här är något du känner igen. Det är glasögonfodral, va? Mm. Nej, ingen aning. Jag vet inte. Säkert. Mm. Pipor som jag vet att något vittne har pratat om att Pontus hade. Mm. Kamera. Mm. Du får säga stopp om det är något. Nej, men det är som sagt, det är hans grejer alltihop. Mm. Här är också en bilnyckel. Är det något du känner igen? Jag är svårt att säga, men det är säkert det. Jag vet inte. Ja, jag behöver kanske inte dra alla bilder, men du har inga invändningar mot att det här är gods som kommer. Nej. Från Pontus. Nej. Men då måste du ju ha burit hem grejer. Ja, det är ganska uppenbart. Men du minns inte. Nej. Och sen visade jag ju en film från garaget med, när du står med den här hatten. Och den är ju från... strax före 8:45 på morgonen. Mm. Det är ju alldeles innan Pontus kommer hem. Kommer du ihåg att du filmade den? Jag kommer ihåg. Nu vet jag ju med säkerhet att den är filmad, så att det är inte så mycket att säga om det. Mm. Och man ser ganska tydligt att jag inte är i det bästa skicket också. Mm. Så även fast du säger att du var bara där en kort sväng och var på väg, så gör ditt tillstånd att du blev ändå kvar en stund. Ja, men som sagt, jag fastnade. Det är inte så mycket annat att säga. Nej. Jag är nöjd så, tack. Advokat Tukkanen. Tack så mycket. Ja, du nämnde ju själv att du hade problem i Gävle, att du hade blivit kidnappad vid ett par tillfällen och sådär. Mm. Hur har det varit tidigare när du har blivit... Eller först vill jag säga så här. Hur många gånger har det hänt att du har blivit utsatt för misshandel och liknande? Jag vet inte, jag tappar räkningen. Det är alltså väldigt många gånger. Mm. Hur har du agerat vid de tillfällena? Har du bjudit på motstånd eller hur har du agerat? Jag har aldrig slagit tillbaka. Aldrig slagit tillbaka? Liksom, nej. Jag menar, sista gången jag varit uttryckligt kidnappad så att säga... Då, ja, jag och en kille, jag var träffade en kille uppe på Max Norr. Och så sen så påstod han att det var någon knas att vi skulle gå därifrån. För att han fick se, som han påstod, en kille som letade efter mig helt enkelt. Och vi gick hem till han. Och så sen fick jag en video skickad till mig på Snapchat. De två killar som stod med automatvapen och ja... Och samma veva som jag sparade den videon så slog han mig över käften helt enkelt. Och så, sen spände han fast mig i sitt element och så klädde han av mig naken. Och så åkte jag på stryk under ett antal timmar. Och så, ja, han rånade mig på det jag hade. Och så, sen så gav han mig några jäkla skitkläder. Och så fick jag gå därifrån upp till Sätra och till min tjejkompis Miranda. I t-shirt och byxor, och det var mitt i vintern. Ja. Så är det rättvist då att säga det att du har ju ingen tidigare erfarenhet för att själv utöva våld? Nej. Du har inte löst konflikter så, som jag sa? Nej, jag har hellre tagit stryk. Det är liksom, jag hatar våld och det har jag alltid gjort. Okej. Så att det är liksom... Men den här gången, du tar fram kniven... Mm. Och det var därför jag blandade ihop det här med att, för du får kniven i din högra hand och det är din sämre hand. Har jag förstått det rätt? Det naturliga för dig hade varit egentligen att ta den vänster, hålla den i vänster. Så nu får du kniven i höger hand som du... Ja. Ja. Och hur tänkte du här? Alltså du förklarade det som att
Det har ingenting med att göra att du blir påkommen, utan det är för att du inte vill ha stryk. Ja, precis. Ungefär så. För det här är en ganska konstig fråga, men jag tycker att jag kommer att ställa den ändå. Om du, utifrån hur du visste vem Pontus var och dig själv, om ni hade hamnat i handgemäng, vem tror du hade gått vinnande ur det, så att säga? Det hade inte jag gjort i alla fall. Okej. Och då har jag förstått att det är därför du tar fram den här kniven, för att, så att säga, någon form av övertag eller något sånt, om det skulle bli något, eller? Alltså det var ju bara för att hålla han på avstånd, så att säga. Det är liksom för att han inte ska ge sig på mig, som jag trodde då. Ja. Men hur håller du den här kniven när du, så att säga, är i garaget och springer runt där och det? Hur har du den då? Alltså, ja, jag håller den i höger handen och så jag har den väl vid midjan typ. Ja. Okej. För jag tänker, kan det ha gått till på det sättet att när Pontus kommer och ifrågasätter vad du gör där, då är han inte, så att säga, rädd att konfrontera dig? Nej. Men när ni har sprungit där runt båten någonstans, kan det vara möjligt att han då upptäcker att du har en kniv i handen? Jag vet inte. Och att det får honom att vända, helt enkelt. Men du upptäcker inte det. Kanske. Vad tror du själv? Du var där på plats. Hade någon dragit fram en kniv mot mig, så hade jag nog inte sprungit efter den personen. Nej. Jag hade nog vänt också. Ja. Okej. Men har jag förstått det? För det här är en ganska viktig fråga. Att du i och för sig hade kunnat tänka dig att freda dig med den där kniven. Inte dock att döda Pontus, men att du hade kunnat freda dig med kniven om du hade... Alltså det var ju bara för syns skull, för bara liksom att han skulle hålla sig på avstånd, så att säga. Okej. Det var ju bara rent olyckligt att det vart så att den vart använd, helt enkelt. Och det... Och hela den här situationen, för det jag förstår att det är det du baserar på, att du är så säker på att den här andra skadan som är uppe i bröstet, den kan du inte ha. Mm. För det var inte en sån situation. Nej. Utan det var så, och sen skyddes ni åt. Och vad är det du ser då av Pontus? Hur mycket hinner du se? I vilken sekvens? Efter, alltså när det har hänt. När han har fått sin skada här. Säger Pontus någonting då? Nej, alltså... Han springer iväg in i huset, så att säga, och jag springer till porten. Vem av er börjar springa först efter? Förstår du min fråga nu? Efter att han har fått knivskadan. Är det du eller Pontus, eller drar ni samtidigt? Eller? Det är jättesvårt att svara på. Det är ganska precis samtidigt. Det är precis samtidigt. Ja. Okej. Och vad är i dina tankar då kring, så att säga, skadans allvar här? Nej, men alltså, han springer ju upprätt iväg och jag ser han när jag kommer ut, så att säga. Så att, jag tänkte att det kanske inte var så allvarligt ändå då. Okej. Okay. Och när du kommer ut då, det stämmer det jag har sagt, att du går ut garagedörren där. Mm. Då ser du han. Ja. Och då är han vars? Ja, vid bilen eller på kortsidan av huset. Håller han på kring bilen någonting där? Jag vet inte, jag hinner inte bara se. Okej. Men han är upprätt då? Mm. Håller han för skadan eller någonting sånt? Ser du något sånt? Nej, inte vad jag såg. Ser du om han har en telefon i handen? Nej. Okej. Första frågan då. Om du hade förstått att han var dödligt skadad, vad hade du gjort då? Då hade jag ju försökt hjälpa honom, naturligtvis. Okay. Det är liksom... Mm. Hade du överhuvudtaget sprungit med kniven på det sättet? Nej, i garaget, nej verkligen inte. Okay.
Ser du, hinner du se om det kommer fler personer till platsen där? Nej. Det kommer att finnas någon, det finns någon uppgift om att det är någon kvinna, något äldre kvinna tror jag, som ser dig lämna med den här sparkcykeln. Mm. Ser du personen också då? Nej. Den personen, du gör inte det. Okej. Och sen har du berättat att du far till den här IOT-lokalen och sen hem. Mm. Hur skulle du beskriva ditt tillstånd här? Ja, chockad samtidigt, psykotisk eller någonting sånt. Okej. Okay. Om du själv får spekulera, varför blir du chockad liksom? Vad är det som gör att du blir chockad? Nej, men det är en fruktansvärt tragisk händelse och det är liksom... Det är konstigt om man inte blir chockad vid ett sånt tillfälle, tycker jag. Ja. Kan det vara så att du inte hade någon mental förberedelse på att det skulle bli så där och du därför blir chockad? Ja, helt klart. Det, så är. Vi ska ju höra Sara bland annat. Mm. Det är väl den första människan du har kontakt med efter? Ja, jag är osäker om det är Niklas eller Sara, men... Okej. Okay. Ja. Tror du de kommer att beskriva dig som chockad? Antagligen. Mm. Och hur mycket vad tänker du i det tillfället har hänt liksom med Pontus? Alltså det jag tänker nog inte så mycket alls. Det är liksom det är så komplicerad situation så att det är liksom ja, det är jättesvårt att svara på. Okej. Du har ju berättat att du var narkotikapåverkad och inte hade sovit och allt det där. Mm. Hur mycket har det spelat roll för att det blev som det blev enligt dig själv? 100%. 100%. Så om du hade varit nykter där i garaget så hade inte det där inte... Hade jag varit nykter hade jag inte ens varit där. Ja, okej. Okay. Jag förstår. Jag sa ju sakanställningsvis ungefär så här att du berättade själv att du har varit där 3 dygn fram och tillbaka. Mm. Att du fick uppfattningen att Pontus har lämnat huset, alltså flyttat därifrån. Stämmer det som jag sa? Ja, men alltså känslan var väl att det inte riktigt var någon som bodde där, så att säga. Okay. För det var inte så mycket grejer där alls. Direkt in i huset, så att säga. Okej. Okay. Såg du några flyttlådor eller något annat där? Ja, men det stod ju en massa kartonger där i affärslokalen där. Okej. Okay. Och vad tror du för tolkning av det då? Nej, men att den... Ja, nu vet jag inte... Visst är inte riktigt vem det var som bodde där, men... att personen var på att flytta därifrån, eller hade flyttat därifrån. Okej. Okay. Och var det därför du liksom kunde vara där dag efter dag utan att... Du tänkte aldrig... Mm. Någon som bor där? Ja, nej, men precis. Hem. Nej, precis. Okay. Jag stannar där, tack. Jag har någon kompletterande fråga om det går bra. Varsågod. Hur lång är du? 1,76. När du tar dig ut genom garagedörren och ser Pontus någonstans vid bilen, trodde du? Vad gör han då? Är han stilla eller rör han på sig? Han springer mot vägen, tror jag. Okej. Okay. Och din första minnesbild, var ser du honom då? Ja, det är där någonstans vid kortsidan av huset. Mm. Och då är han springande, så ja. Rätt då. Och sen springer han, ser du vart han tar vägen? Nej. Nej, mot vägen, så alltså. Och när du sen tar dig därifrån, tittar du efter honom? Ser du honom några fler gånger? Nej, jag vet, nej. Är du säker? Ja, alltså, nej, jag vet inte. Det... Du är inte nyfiken på vart han tar vägen någonstans? Du, jag var nog i sån chock så att det är jättesvårt att svara på hur jag var psykiskt i den situationen. Mm. Det... Mm.
Ja, tack. Maria Stoffberg. Tack snälla. Hej Andreas. Jag uppfattade nu att du sa att när du var inne i fastigheten så... Du beskrev att det ser ut som att någon skulle flytta därifrån och du visste inte vem som bodde där. Uppfattade jag dig rätt? Så när du är där inne så vet du inte vem som bor i fastigheten? Nej. Okay. I förhör har du tidigare sagt att det är Pontus som bor där. Och du har också sagt att du har haft nycklar dit. Känner du igen att du har sagt så? Ja. Ja. Men idag säger du att du inte vet vem som bodde där i fastigheten när du var. Nej, men alltså jag vet ju nu i efterhand vem det var. Såklart. Det, så är det. Men före det så det visste jag inte. Jag har träffat Pontus vid ett tillfälle innan och det är enda gången. Okej. Så uppgiften är om att du kände Pontus och att du hade nycklar till hans hem? Det stämmer inte. Man kan stanna där. Tack. Åklagaren har gjort gällande att det var någon bil som parkerades i tiden innan den här händelsen på gården. Eventuellt polis var där. Mm. Är det den händelsen du pratar om som enda gången du hade träffat honom tidigare? Nej, jag träffade han inte den gången heller. Utan just den händelsen, det är som sagt jag och min dåvarande tjej, Emma, var där med Jossan. Och Jossan och Emma skulle tvätta mina kläder. Och på morgonen den dagen så åkte jag in till frivården. Och så sen vart polisjakt och så, ja, det vart ju som det vart, så att säga. Så det är det, ja. Utöver det så har jag varit hit en gång och frågat efter Josefin. Jag knackade på Pontus kom öppna och han sa att hon var ute vid någon udde, vid någon vatten. Ja, inget lär. Nej, tack. Då är förhöret slut. Och då är vittnesförhör med Juan Hägglund åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Hej Juan. Hej. Det kommer inte att bli så jättelångt förhör för att det har blivit en liten annan inställning från Andreas. Men jag har lite frågor till dig. Ja. Jag har förstått det som att du var tillsammans med Pontus i hans familjs sommarstuga under midsommarhelgen. Stämmer det? Ja. Ja. Och när åkte ni därifrån den 26 när ni skulle hem? Klockan 7. Och hur lång tid tar resan ungefär? 2 timmar ungefär. Och jag har också förstått det som att ni åkte i varsina bilar. Ja. Det stämmer. Var någonstans skiljs ni åt? I Hamrångefjärden. Mm. Kan du säga mer exakt? Utanför Kustar Hamrånge. Okej. Okay. Vet du vad klockan var då? Nej. Men ni gjorde inga särskilda stopp under den här hemresan utan ungefär 2 timmar bör det ha tagit den här gången också? Ja, jag kollade på klockan före så att det var vid 9 där någonting. Ja. Men exakt tid kan jag inte. Nej. Och vet du vad Pontus skulle göra när han kom hem? Ja, han skulle packa i bilen då och sen skulle vi åka in till stan. Mm. Hade ni sagt någon tid? Nej, utan jag skulle bara komma när jag var klar. Okej. Ja. Mm. Och hördes ni av något mer sen efter att ni hade skilts där? Nej, det hann vi inte. Ingen mer? Inga Nej. Sms eller ingenting? Nej. Nej. Vet du om Pontus kände Andreas som sitter till vänster om dig? Nej. Så du vet ingenting om eventuell relation eller vad han visste om Andreas eller så? Nej. Nej. Tack, du är nöjd så. Advokat Tukanen? Ja, tack. Jag tänkte bara höra. Pontus hade ett tomt släp. Skulle det här släpet lämnas hemma? Ja. Okej. Okay. Och så skulle han tömma bilen och sen skulle ni lämna. Förlåt, nu säger jag fel till dig. Nej, det skulle inte lämnas hemma. Ni skulle ha med släpet till Gävle då, var det ni? Ja, stämmer. Okej, okej. Men vad var uppfattningen? Alltså, hur länge skulle det ta för dig att göra de sakerna du skulle göra om jag börjar så? Oklart faktiskt. Hur nära bor du in till Pontus då? Gångväg, 5 minuter kanske. Okej, och du skulle gå dit och sen skulle ni ta Pontus bil?
Nej, jag skulle ta bilen till honom. Sen skulle vi ta hans bil, eller ta hans bil då, in sen. Okej. Okay. Ja. Ja, men jag stannar där, tack. Ja. Maria Stafberg. Kort förhör, förhöret är slut. Ja. Då är det vittnesförhör med Malin Nyström, åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Hej Malin. Hej. Jag har förstått det som att du är ambulanssjukvårdare. Ser ju vi också på dina kläder. Det stämmer. Ja, ambulanssjukvårdare. Sjuksköterska. Ja. Med titlar. Ja, det ska du vara. Hur länge har du arbetat som det? Sen 2006. Och så har jag också förstått det som att du var med på ett larm till Hamrångevägen den 26 juni i år. Vet du vad jag menar för händelse då? Absolut. Då tänkte jag be dig berätta vad du gör för iakttagelse när du kommer till platsen, och så ställer jag lite frågor sen. Ja, när jag kommer till platsen så ser jag en person liggandes på backen. Och räddningstjänsten utför hjärt-lungräddning på den personen. Det är en blodig, och vi har ju fått uppgifter om att han har slutat andas, så att vi hanterar honom som ett traumatiskt hjärtstopp. Jag ser personer runt omkring, någon bil parkerad, men jag minns inga liksom detaljer kring det. Jag vet att jag blev förhörd efteråt och har säkert kanske uppgett olika saker där, och de är med sanningsserien det jag minns idag. Yeah. När du säger blodig, kan du beskriva det? Ja, kroppen är blodig. Det är blod på backen. Mm. Och hur mycket blod pratar vi på backen? Det är ganska stora mängder blod. Mm. Man ligger i en blodpöl. Okay. Och vad gör du när du kommer dit? Jag springer ur ambulansen. Jag sitter bredvid min kollega Kör. Vi sliter ur båren. Jag springer fram och tar hans överkropp och ska lyfta upp honom på båren tillsammans med den tjänsten. Så att jag är vid hans huvudända då och lyfter upp honom på båren. Spänner fast lite snabbt och får in honom i ambulansen där vi fortsätter att ta hand om honom. Mm. Och vad händer i ambulansen? Vad är din uppgift och vad gör du där? Precis när vi får in honom i ambulansen så anländer nästa ambulans. Vi är två ambulanser på det här. Så att då är vi ju tre personer bak i ambulansen med honom. Vi delar ju upp arbetet, så att min uppgift, jag är på ena sidan av honom och påbörjar, sätter på deathplatta. Jag utför hjärtkompressioner medan kollegor håller tryck mot sår och tar över andningen. Sen har ju vi ett arbetssätt i hur vi hanterar de här situationerna. Vem som gör vad exakt vilken sekund, det vet jag inte. Min kollega gör en sån här, sätter en stern med nål, som innebär att man sätter en nål rätt in i benet så man kan ge stora vätskemängder. Vi sätter en varsin nål, kompression heter det, att man sticker in en liten nål i lungorna för att om det är något som är övertryckt där. Och vi ger läkemedel, vi kopplar på en sån här hjärtkompressionsapparat så att vi inte behöver göra det manuellt under färd. Samtidigt som vi assisterar andningen då. Och sen klipper vi upp shortsen för att undersöka ytterligare skador. Det är det vi hinner med på vägen in till sjukhus. Mm. När den här personen fortfarande ligger på marken, ser du några skador? Gör man några sådana observationer på marken? Jag ser en överkropp med blod. Så att precis på marken kan jag inte minnas att jag liksom iakttar exakt vart skadan är någonstans. Det ser vi när vi kommer in i ambulansen mer tydligt. När man börjar. Jag ser att den tjänsten håller liksom tryck mot buken. Okej. Eller på höger sida. Hur är det med eventuella kläder när den här personen ligger på marken? Jag minns en bar överkropp. Sen minns jag inte om han. Jag kan inte med säkerhet säga att jag minns att han har en t-shirt som ligger under honom. Jag tänker att jag minns det, men det kan lika gärna vara från ett annat larm. Mm. Men så att den bara överkropp
Så minns jag. Mm. Men jag vet inte om man ligger på kläderna. Och jag minns byxor. Okay. Eller långa kort. Mm. Så när du säger blodig, är det huden då? Det är huden, ja. För att det är svårt att få grepp. Mm. Att lyfta upp. Annars så kommer man kläder att lyfta i oftast. Mm. När man ska lyfta upp. Men nu var det kroppen som man var tvungen att lyfta i. För att det fanns ingen tröja att lyfta i. Mm. Och när den här personen väl är i ambulansen, ser du vad det finns för skador då? Mm. Kan du berätta? Det finns en stickskada, höger sida buken. Och sen så finns det en stickskada, bröstkorshöjd på vänster sida. Mm. Och hur beter sig skadorna, om man kan fråga så? Den på vänster, den beter sig inte alls. Vi säger att en stickskada, men den... Det husar inte blod ur den. Ja, den kanske rinner lite grann. Det minns jag inte. Mm. Men det är ingenting som vi gör någonting åt i alla fall. Nej. Den på höger sida, det är där vi tror att allt blod kommer ifrån. Så där håller en kollega tryck. Men det är inte så att det liksom forsar ur blod, utan vi sivar mer. Och vilka kläder är hela när du hanterar den här personen? Ja, hans shorts och kalsonger. Men på överkroppen så är det trasigt redan när du kommer. Ja. Jag ska bara titta lite i ditt förhör. Ja. Det här förhöret börjar på sidan 414. Jag tänkte bara fråga för att kontrollera en sak som står på sidan 415. Och då är det ungefär mitt på sidan som det finns en fråga från förhörsledaren. Vilka skador ser du? Och med rättens tillåtelse ska jag läsa upp då. Då kommenterar du först skadorna och sen stycket efter så står det: Malin uppger att de klipper upp kläder då det var mycket blod. De såg dock inte fler skador på mannen. De klippte upp t-shirt och även byxor och kalsonger då det rann mycket blod från området. Och jag antar att du förstår varför jag undrar lite. Ja, jag förstår det. För här stod jag annorlunda med t-shirten, så det är därför jag tänker att jag vill dubbelkolla. Ja. Nej, jag har ingen minne att ha klippt någon t-shirt. Det ska i så fall, det jag kan tänka då, att det, om det ligger någon t-shirt kvar. Okay. Att vi då, men det är inget minne jag har att vi har, att vi har gjort. Utan din minnesbild är en bar överkropp när du kommer fram. Mm. Ja, tack. Jag stannar där. Marko Tukkanen. Tack så mycket. Jo, jag påstår att det finns uppgifter om att man har använt en kniv för att skära upp kläderna. Okay. Ser du någon kniv på platsen eller annat som skulle kunna tala i den riktningen? Nej, jag har inte identifierat någon kniv. Det är ingenting jag ser. Det är ingenting du ser? Nej. För det ska ha legat, inte den skadade mannen på marken där någonstans. Men det är ingenting du ser? Inte som jag kan minnas. Okej. Vad minns du av, så att säga, t-shirtens skick, om jag uttalar mig så då? Alltså... Ja, det är det att jag knappt minns att han hade en t-shirt. Nej. I dagsläget. Okej. Ja. Ja, men förstå. Jag stannar där. Tack så mycket. Maria Staffberg. Inga frågor. Då är förhöret slut. Ja. Och då säger jag till den att det är vittnesförhör med Niklas Östergren och beror på att det var åklagaren. Varsågod. Tack. Hej Niklas. Hallå. Jag kan förklara varför det här tillägget kom på slutet, och det är för att Andreas i sitt förhör har sagt att du hade föreslagit, han har inte utvecklat vad det är, men lite märkliga saker. Så det är därför den kommentaren kom, så du inte fundera på det. Känner du Andreas Eriksson? Vakt. Jag har förstått att ni hade kontakt med varann under midsommarhelgen ungefär, eller den veckan. Ja, och lite före. Ja, berätta om det. Vad rörde kontakten? Och... Saken är så här att hans far har ett garage som han hade blev uppsagd ifrån, och det skulle städas ur. Ja. Och för att jag skulle få hyra det. Hyresvärden hade bett mig, eller jag hade fått klartecken att få hyra det, bara det var urstädat. Och Andreas kontaktade mig någon vecka, två veckor kanske, före det här, den här helgen. Och
Då tänkte jag att då Andreas pratade om att han ville städa ur hans fars hus ute i Hamrånger. Och då såg jag liksom lika bra, i och med att Fredrik själv var på sjukhuset och inte kunde komma hem. Och vi fick liksom, han kunde inte göra någonting åt det här. Och jag vill inte hamna i en situation där jag, får problem om saker har försvunnit eller någonting. Så jag såg liksom att då kunde Andreas lika väl komma hit och vara med och städa ur garage eller se till att det blir utstädat. Så att jag kan få hyra det. Ja. Och det här åtalet, det rör ju den 26 juni på måndag på morgonen. Vad hade ni för kontakter precis dagen innan? Vad heter det? Han hörde av sig till mig, jag tror det var på lördagen på eftermiddagen eller kvällen, sent på kvällen. Och berättade att han och någon tjej som han hade med sig då. De var hungriga och ville ha någon hamburgare då. Och jag hade ingen aning, alltså att han skulle städa ur sin fars hus. Och jag hade ingen aning hur mycket jobb det var eller vad det var för någonting. Så jag tänkte okej, jag åker ut dit. Och köper en hamburgare till dem. Åker ut med det på lördagen. Såg att det var jättemycket att göra. Så tänkte okej, hur ska det här liksom bli? Sen på måndagen, på morgonen när jag var på jobbet, då hör han av sig till mig och ja, vi pratades vid. Jag kommer inte ihåg om det var jag som ringde honom eller om det var han som hörde av sig. Men vi hade kontakt på morgonen, tror någon gång vid 7-tiden. Men det hör ni ju sett i telefonen. Sen får jag några bilder skickade för han frågade om han ville sälja några saker. Och fiskegrejer då. Så då fick han bilder skickade till mig. Jag var på jobba så jag hade ju inte liksom fundering att fundera på det då. Och sen fick jag ett samtal någon gång vid kanske vid 9-tiden eller 10-9, jag vet inte, strax före 9. När vi skulle åka på rast. Och vad sägs i det samtalet? Ja, då säger han att någonting med att det har gått åt helvete, det varit problem eller vad som helst. Jag fattar inte då vad det handlade om. Kommer du ihåg om det är du eller han som ringer då? Det är möjligt att det är jag som ringer. Jag kommer inte ihåg. Nej, jag ska ta fram så jag har tiderna. Men det syns ju om inkommande samtal och utgående. Precis. Så det vet ni allihop här inne. Jag ska bara plocka fram så jag får rätt till tiden när jag ställer frågorna till dig. Då står det klockan 09.04 och jag är på sidan 402 i vårat protokoll att det inkommer ett samtal från dig som pågår i 1 minut och 37 sekunder. Är det det samtalet du menar? Ja, det måste ha varit. Och så sa du att han säger att det har gått åt helvete. Vad säger han mer? Nej, någonting med att det har gått åt helvete, jag huggar han eller något. Något sånt säger han. Jag fattade inte då överhuvudtaget vad han pratade om, för han hade ju skickat några bilder bara. Minns du vad anledningen var att du ringer honom då? Nej, men jag skulle åka på rast. Ja. Ja, och alltså det som var det viktigaste för mig, det var att vi höll kontakten, för jag ville få det här garaget städat, för jag hyr ett annat ställe som är mycket dyrare än vad det här är. Ja. Och jag tänker, hade det någonting med de här bilderna att göra som du hade fått tidigare på morgonen, eller? Det är möjligt att det var att jag ville fråga om någonting. Nu är det jättelänge sedan, jag minns inte. Frågar du honom vad han menar eller så i samtalet när han säger så här? Alltså, jag vet ju att han är hos sin far i huset, i Hamrånge, där vet jag att han är. Han håller på att städa det. Det är jättemycket prylar där. Alltså, jag tänkte inte på då. Det var ju först efteråt, när jag liksom såg på bilden, att det var en dörr, som en garagedörr, som inte kan stämma ihop med hans fars hus. Det var då saker började falla på plats.
Men jag tänker på när han säger det har gått åt helvete, jag högg han. Frågar du något i det samtalet? Nej, alltså jag har inte ens en tanke på att det skulle vara något, att han skulle göra några dumheter eller att det skulle vara någon sån här grejer på tapeten. Nej. Hur avslutas samtalet? Kommer du ihåg det? Nej, jag minns inte det. Jag var på väg på rast så att säga, så att jag hade inte för avsikt att ha något längre samtal. Nej, jag förstår. Du har ju hört av polisen också om det här lite närmare i tid, den 28 juni. Och det här finns på sidan 549. Och där har du berättat att Andreas sa lite mer än det du minns idag. Har du några minnesbilder av något? Alltså, jag... Det var ju tidigare, alltså det var ju nära en tid. Men alltså, det jag kommer ihåg var att han pratade någonting om att det hade gått åt helvete och någonting att han, om han har huggit någon. Så jag uppfattade det så. Jag tänkte, jag ska snart läsa upp vad det står mer i det här förhöret. Men innan det tänkte jag fråga, efter det här samtalet, leder det till att du i något skede funderar över det han sa? Utifrån... Det är klart att utifrån det, alltså när saker börjar falla på plats, jag börjar fundera liksom, vad menade han, liksom, vad var det här? Och sen såg jag ju på nyheterna, när jag kollade på Aftonbladet, att det var någonting i Hamrånge, då började jag ju fatta. Alltså, först trodde jag inte det var sant. Men och vad var det? Bara för att vara övertydlig, för nyheter på Aftonbladet som... Ja, det stod på Aftonbladet att det är en som hade blivit knivhuggen i Hamrånge. Och då började du dra? Ja, då började jag dra slutsatser. Då började saker falla på plats hos mig. Och när var det ungefär som du såg de här nyheterna? Hur långt efter? Kanske efter rasten vid 10:30. Något sånt. Och sen framåt 12, tror jag. Då tänkte jag återgå till förhöret och lägga till det som du har sagt utöver det du säger i förhör med rättens tillåtelse. Ja, varsågod. Då är jag på sidan 549. Och då... ja, det var förra den 28 juni. Precis. Och då står det precis som du har sagt nu att Andreas säger det har gått åt helvete. Och så säger du, va? Vad pratar du om? Jag kan ej ta det på telefon, svarar Andreas. Niklas fortsätter att prata med Andreas och så kommer det nästa mening. Andreas svarade, jag högg han, jag måste bort. Därefter bröts samtalet. Ja, men det stämmer. Så det stämmer att det var två gånger han sa, jag högg han. Alltså minnet är lite vakt idag, men det du säger känner jag igen. Nu när du läser upp det. Och hur var Andreas när han sa det här? Alltså, som sagt, jag känner ju inte Andreas. Vi har ju inte haft så mycket kontakt på det viset, utan vag kontakt. Jag kan inte dra mig till minne att han... Alltså, jag har svårt att sätta... Jag vet inte vad du menar. Utan... Jag tänker om han var på något speciellt sätt på rösten eller hur han uppträdde rent i telefonen. Alltså, nej, det tänkte jag inte på, liksom. Nej. Det finns en kommentar här där det står att Andreas lät skakig och upprörd. Kan du känna igen det? Nej, det känner jag inte igen. Nej. Känner du inte igen att du har sagt så här, eller känner du inte igen att det var så det var? Jag känner väl kanske inte igen, jo, men jag kommer inte ihåg idag att det är så jag upplevde det. Men har jag sagt det då är det så. Och jag tänker, om det står så i polisförhöret, tror du att det var så du sa, eller känns det som att så här har inte du uttryckt dig? Jo, då har jag säkert uttryckt mig så. Står det så, då har jag uttryckt mig så. Då är det sant. Men du minns inte det idag? Alltså, det är ett halvår sedan. Jag minns inte vad jag... Det var mer i närtid då. Jag förstår. Och att jag hade haft kontakt med Andreas på morgonen, när jag väl läser här i tidningen, när det här väl blir klart för mig, vad fan som har hänt, då vart jag fundersam. Alltså då, jag vill ju inte bli förknippad med det här överhuvudtaget. Nej. Nej. Utan här handlar det om att jag vill ha hjälp och få det här garaget städat så att jag kunde få flytta in där. Det var det som var mitt syfte och till det hela.
Gjorde du någonting med anledning av de här slutsatserna du drog? Alltså jag velade inte att någon skulle komma, alltså att jag skulle bli hämtad eller att jag skulle bli förknippad med det här på något vis. Så att av den orsaken så ville jag ju lämna, i och med att min telefon, uppgifterna finns ju i min telefon. Det var bara, jag visste ju, det var bara en tidsfråga till jag skulle bli kontaktad, med tanke på att mitt telefonnummer, alltså att jag har haft kontakt med honom och att vi har pratat med varann. Så var det bara en tidsfråga till jag skulle bli kontaktad. Så vad gjorde du då? Och då kontaktade jag själv. Och vem kontaktade du? Tror det var någon på polisen. Minns du vad det var för bilder han skickade till dig? Vad det föreställde för något? Det var någon fiskegrej, någon spön och någonting. Är det något mer som du tycker att rätten borde få veta som jag inte har frågat om? Alltså, nej, utan det är så har det gått till. Jag vet inte vad mer som kan vara relevant eller som är relevant för att jag skulle ha varit föremål för någonting. Nej, okej. Okay. Tack, då är jag nöjd så. Advokat Tokkanen. Tack så mycket. Mina frågor handlar bara om Andreas sinnesstämning när han ringer. Och det kanske du redan har svarat på lite grann. Men om jag frågar så här. Minns du idag hur hans röst var och huruvida han var kanske chockad eller... Alltså jag så att säga, jag har inte haft den kontakten med Andreas. Vi har träffats ett par gånger vid ett garage och nere vid en camping. Okay. Det är bara en 4-5 gånger. Yeah. Ja, sen har vi pratat med varandra i telefon. Det är allt vad jag kan. Och, så jag har inte lagt liksom på minne. Jag har inte den kontakten med Andreas. Jag kan säga om han var, alltså hur hans sinnesstämning var eller vad hur du menar. Okej. Okay. Jag påstår nog att du har gjort det när du ringer in till polisen. Att du berättar hur du har tolkat Andreas. Minns du idag vad du sa i det här telefonsamtalet till polisen? Ja, alltså, jag vill inte bli förknippad. Jag vill inte att det kommer poliser till min arbetsplats. Ja. Det är så jag menar, va? Jag vill inte att det kommer poliser dit. Jag vill inte bli hämtad. För att en fjäder blir en höna. Ja, det har du redan sagt. Vi kan skippa det. Men hans sinnesstämning minns du inte mer om. Vad du har beskrivit i telefonsamtalet med polisen. Alltså... För jag kommer bara läsa upp det om det så att du inte minns. Ja. Så får du kommentera det då. Är det samma förhör? Nej, det är inte samma förhör utan det är händelserapporten helt enkelt. Och enligt min pagering på sidan 42. Vad sa min pagering? Ja, precis. Vi har olika uppenbarligen. Men den kanske är samma fram till de här första sidorna. Men då står det antecknat så här. Så kommer jag ställa frågor sen. Lite senare ringer Andreas till anmälaren. Och jag påstår att det är du som är den här anmälaren då. Och är väldigt stissig. Nästan psykotisk. Och skriker allt är åt helvete. Och sen det där med att jag högljudd måste dra härifrån. Här har du både beskrivit honom som stissig och nästan psykotisk. Vad sa du, ringer Andreas? Jag läser det en gång till. Lite senare ringer Andreas till anmälaren. Det här är från polisrapporten och jag påstår att det är du som är anmälaren. Ja, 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 okay. Ja. Och är väldigt stissig, nästan psykotisk och skriker allt är åt helvete. Här påstår jag att du har beskrivit Andreas sinnesstämning som att han är stissig och nästan psykotisk. Nej, det har jag aldrig sagt. Det har du aldrig sagt? Nej. Hur tänker du då att det är antecknat så här då i händelserapporten? Jag kan tyvärr inte svara på det. Okej, men jag nöjer dig. Tack. Maria Stafberg. Inga frågor. Då är förhöret slut. Har du köpt? Då är det vittnesförhör med Sara Mertzin åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Kommer någon. Hej Sara. Hej. Jag har förstått det som att du åkte upp till Hamrånge tillsammans med Andreas strax innan midsommar i år. Stämmer det? Ja. Ja. Och hur länge hade du känt Andreas innan den här händelsen? Kanske en månad, två månader, en och en halv. Okej. Okay.
Och vad var anledningen till att ni åkte till Hamrånge? Han bad mig följa med upp. För att vi skulle hjälpa till med hans pappas hus. Okej. Okay. Och de här dagarna när ni är där, vad gör ni för någonting? Kan du beskriva lite så där översiktligt vad det är som händer? Vi försöker fixa i huset, göra ordning, städa. Vi var och bada. Det var inte så mycket mer. Och de här sista dygnen innan du åker tillbaka, vad gör ni då? Händer det något särskilt? Nej, inte vad jag minns. Så vi var mest i huset där och satt där. Mm. Och Andreas, var han också i huset eller var han på annat? Ja, vi var där tillsammans eller så var han försvann iväg ibland. Skulle fixa vatten eller vad. Ja. Det fanns ju ingen el eller vatten i huset. Andreas själv har i förhör berättat att han har varit in i ett hus i närheten och gjort inbrott och tagit saker där. Och så som han minns det så var han där mestadels de tre sista dygnen, 24, 25 och fram till morgonen den 26. Är det din minnesbild också, att han är borta mestadels, eller upplever du det som att ni är tillsammans mestadels? Ja, det är väl 50-50. Alltså jag var där och han var där, så var han iväg. Mm. Jag minns det. Okay. Visste du vad han gjorde när han var borta? Berättade han för dig? Nej, inte vad jag minns. Nej. Vet du om, kom han hem med några saker? Såg du några grejer? Ja, han fixade mat någon gång bara. Mm. Okej. Okay. Och sen är jag ju intresserad såklart av vad som hände på morgonen den 26 då, innan du åker ner till Göteborg sen. Kan du berätta vad som händer från att du vaknar den morgonen? Ja, för jag låg och sov i rummet. Och han väcker mig. Och han säger att... Ja, vi måste gå, eller vi måste åka här för mig. Jag minns inte sitt va. Jag hade ju packat mina grejer för jag skulle åka ändå. Och sen så gick jag vaknade, gick upp. Och så säger han, jag vet inte vad. Jag vet inte vad som händer där. Vad säger han mer då? Vi måste åka. Ja, vi måste härifrån eller någonting. Jag bara, vad är det som har hänt? Och jag tror han säger någonting med att jag har huggit någon eller något. Vad sa du nu? Jag har huggit någon? Ja, och sen... Jag bara, vad händer? Och sen så vet jag inte. Fan, att jag bara... det är som att jag minnesluckar. Men jag måste hem liksom. Jag ska till Göteborg. Mm. Ja, och sen har jag gått därifrån. Mm. Frågar du någonting om vad han menar när han säger jag har huggit någon? Nej, jag minns inte mer. Alltså. Det är väldigt mycket som är helt blankt där. Alltså. För jag har mått skitdåligt över detta. Mm. Hur är Andreas då? Jag är inte uppe i varv. Man verkar, jag vet inte. Mm.
Det jag vet inte. Vad gör han då? Du säger att du försvinner därifrån så småningom. Men vad tar han vägen efter att han har sagt det här? Ja, jag vet, jag är nere i, vet du, i källaren. Mm. Och vad gör du då när han går ner i källaren? Jag tar mina saker, för jag tar min väska och grejer, för jag ska ju åka. Har du någon kontakt med honom sen? Jag har för mig att jag skickar något sms till honom. Mm. För jag väntar på bussen. Okej, okay. Vad rör du om smsen? Kommer du ihåg det? Jag tror jag bara frågar om hur han mår. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag ska. Och när får du veta vad som har hänt? Att Andreas grips så småningom och så? Det var ju när jag var på tågstationen i Gävle. Mm. Och polisen ringde mig. Så innan det, då visste inte du vad han menar med jag har huggit någon eller så? Jag hörde att det var någonting som hade hänt. Mm. Med tanke på att jag åkte en sopbil därifrån till Gävle. Men inte, alltså, det är mycket, så jag kunde inte koppla ihop det så riktigt. Mm. Jag tänker, när du träffar Andreas där på morgonen, ser du om, har han några skador eller ser du något blod eller så? Nej, det finns inte. Och du säger att han var uppe i varv. Var det något annat som var annorlunda med honom eller som du tycker sticker ut på något sätt? Att jag vet inte om jag är nervös eller att det har hänt något, jag vet inte det. Mm. Är det någonting mer som händer där på morgonen som du tycker är viktigt att vi får veta? Inte vad jag vet och inte vad jag kan tänka på, för det är, allting är så fort och allting är olika, alltså det är... Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Hade du någon tågtid bokad eller så, eller buss? Nej. Nej. Utan jag skulle få det av min mamma. Okej, vad var det som gjorde att du lämnade så snabbt efter att Andreas kom hem då? Vi lämnade jag ville bara därifrån och jag skulle hem. Jag hade bråkat med mina föräldrar för att jag skulle passa min systerdotters dotter. Vilket jag har sagt innan också. Jag tänker, skyndade Andreas på dig på något sätt? Nej, det var... Alltså, ja, jag ville bara hem. Det var, jag hade varit där för länge i det huset. Jag bara kände att jag ville hem till Göteborg. Mm. Men om han säger vi måste härifrån, hur kom det sig att du lämnar men inte han? Det vet jag inte. Ja, tack. Jag är nöjd så. Advokat Tukkanen. Ja, tack. Du har ju till polisen berättat i det tredje förhöret om att Andreas ska ha uttalat någonting om att jag har huggit honom, och han ska ha gjort någonting med händerna när han berättade. Minns du idag? Att han la händerna på huvudet. Ja, kan du beskriva hur gör han då så att jag förstår? Han la bägge händerna på huvudet. Verkar eller ska jag visa, eller? Verkar han förtvivlad då, eller? Ja. Okej. Okay. Minns du att du har hört 3 gånger av polisen? Vad sa du? Minns du att du har hört 3 gånger av polisen? Ja, hon... Men jag gör så här, jag påstår att du har hört av polisen den 26/6 första gången. Berättar du någonting om det här till polisen då? Det här med att Andreas ska ha sagt att han har huggit någon och haft händerna över huvudet.
Nej, för att det har haft minneslucka på det. Jag har mått skitdåligt över det. Och när polisen berättade för mig så var det som att allting kom tillbaka. Okej. Okay. För sen hörs du ju då 29 augusti, två månader efteråt. Berättar du då någonting om det här? Jag vet inte exakt vad jag sa då. Ja, jag påstår ju att du inte gjorde det. Kan det vara så? Mm. Utan du hörs ju sen av polisen 26 september. Och först då kommer de här uppgifterna. Och då blir min fråga, hur kommer det sig? Hade du minneslucka fram till 26 september här? Eller? Jag vet inte, jag kan inte datumen nu exakt när var det. Jag har varit mycket med det här. Men om jag frågar så här, du hörs ju nära in på den här händelsen. Och sen hörs du två månader efter det. Och i inget av de förhören nämner du ett ord om det här. Det är ju först när polisen börjar, ta upp att du kan misstänkas av skyddande av brottsling och liknande som du berättar. Är det din minnesbild också att det var så det gick till? Nej, det vet jag inte. Okej. Okay. Men vad är din förklaring till att de här uppgifterna kommer först i tredje förhöret? Jag kommer inte ihåg det så. Jag har mått dåligt över det. Det har varit en traumatisk upplevelse för mig, som sagt. Jag har mått skitdåligt över det. Okej, okay. Jag nöjer mig så. Tack, inga fler frågor. Maria Staffberg. Inga frågor. Tack så mycket. Jag har en kommentar. Åklagaren, jag tänkte bara fråga Sara. I det här sista förhöret så framgår det att, och nu är jag på sidan 668, förhöret den 26 september. Så framgår det i inledningen att du får information om att Andreas har berättat i förhör att han har sagt till dig på morgonen vad det var som hände. Kommer du ihåg att det var så i förhöret? Ja, jag pratade med någon, hon, jag kommer inte ihåg vad hon heter, men... Och hon sa något, jag har försökt plocka ihop bitarna och... Ja. Min fundering är, blev det enklare att berätta när du visste att Andreas hade sagt att du hade fått information? Nej, men det var som att det kom tillbaka när hon berättade eller någonting. Alltså jag vet inte, det är som att jag blockerat det. Jag har inte velat tänka på det, jag har inte velat ens gå in på det. Jag har mått skitdåligt över det, som sagt. Jag har sagt typ 17 gånger, jag mår fortfarande skit över allt det här. Okay. Och... Ja, tack. Då är jag nöjd så. Maria Staffberg. Var befinner du dig just nu, Sara? Ja, förutom i Göteborg. Tingsrätten. Ja. Har du något eget missbruk som gjorde att du har lite svårt att minnas den här situationen? Ja, jag hade druckit alkohol och jag var väl vaken en dag. Hur ska jag tolka dig då? Att när de här frågorna ställs så har du själv i ett pågående missbruk och kanske svårt att minnas, eller har du bra minnesbilder? Nej, det har jag inte så jättebra minnesbilder. Du har bra minnesbilder? Nej, jag har inte så jättebra minnesbilder. Inte så bra minnesbilder? Mm. Ja. Det är lite rit. Inget ligare? Det är för ett slut. Har du haft kostnader? Och då säger jag till inspelningen så fort det rullar att det är vittnesförhör med läkaren sedan 2010 och specialisten i rättsläkarmedicin Stina Ahlström, åberopat av åklagaren. Varsågod. Tack. Hej Stina. Hej. Vi har ju tittat lite grann på ditt protokoll och utlåtande gällande Pontus Klar. Mm. Jag tycker alltid att det är bättre att få rättsläkaren att berätta på kanske lite enklare svenska än när man läser det. Mm. Så min första fundering är om du kan beskriva vad det är som har orsakat döden. Det var ju frågan om två skarpkantade skador, men den som var avgörande, den satt på kroppens högra sida. Och den hade gått in i kroppen så att den hade gått in i levern och högra njuren och nedre hålbenen och högra njurartären. Så det är ju liksom sammantaget skadorna på de här organen och kärlen
Och vad är det som gör att kroppen slutar fungera när man får det är ju blödningen. Att det är ju, levern blöder ju mycket, njuren, och sen i synnerhet de här kärlen blöder. Så det är liksom en blodförlust som gör. Ja. Går det att säga någonting om hur lång tid tar det här? Är det ett snabbt förlopp eller är det utdraget? Tämligen snabbt förlopp. Mm. Vad betyder det? Alltså det går ju inte att säga liksom, prata om att man kan ge någon slags uppfattning, men att liksom åtminstone flera minuter, 15 minuter. Mm. Mm. Och sen är det ju väldigt, väldigt individuellt också. Mm. Om man får hjälp direkt, går det här att stoppa? Ja, alltså om man får omedelbar hjälp så kan det vara möjligt. Men det är inte sagt att man överlever även med omedelbar hjälp. Mm. Är det någon skillnad på hur lång tid det tar innan man faktiskt går bort och hur lång tid man är medveten? Alltså det kan man ju, att det först inträder en medvetslöshet och sen dör man. Mm. Sen ska jag ställa en fråga som jag inte vet om du kan svara på, men jag chansar. I brottsplatsprotokollet så finns det en plats där man har sett en stor blodpöl i närheten av en släpvagn. Mm. Och den har man uppskattat vara 70-100 cm stor. Mm. Hur lång tid tar det för att det ska bli en så stor pöl? Går det att säga något sånt? Nej, tyvärr. Det kan man inte säga. Nej. Mm. Och hur pass mycket blod kommer av en sån här skada? Alltså det går inte heller att säga, för att det handlar ju om flera skador. Mm. Att det går inte att säga. Mm. Går det att säga någonting hur djup skadan är? Ja, om man tänker att nedre hålvenen, den sitter ju precis mitt i kroppen, så att den har liksom gått fram till kroppens mitt. Och vad kan man säga i centimeter då? Det är ju, alltså handlar ju ändå om tiotals centimeter. Mm. Och sen fanns det ju också den här mindre skadan uppe till vänster på bröstet. Kan du berätta om den? Den var ytligare, att den har gått in i muskeln, men inte något djupare än så. Mm. Kan man säga någonting om hur det vassa föremålet träffade kroppen för att det ska bli den här typen av skada och det utseende den har? Nej, alltså om du tänker liksom hugg eller skärskada eller den typen, så det uttalar vi oss inte om, utan vi definierar ju en skärskada som en som är bredare än vad den är djup, och ett hugg som är djupare än vad det är brett. Okay. Mm. Och hur djup var den här? Det är som sagt, alltså den har ju inte gått in i bröstkorgen, så den var ytlig, att det är någon centimeter. Någon centimeter? Mm. Mm. Finns det något annat att säga om skadorna eller just det här fallet som du tycker är viktigt att veta? Mm. Ja, det fanns ju vissa tecken på trubbigt våld i form av hudavskrapningar. Det fanns ju uppgift om att han hittades en bit från där det har hänt, att har han då krup i en del av vägen eller har de uppstått i samband med någon form av tumultsituation. Det kan jag inte entydigt säga. Nej, okej. Okay. Och vid en sån här skada, går det att säga någonting om hur lång tid det tar innan det börjar liksom rinna blod ur kroppen? Alltså så fort skadan uppstår så börjar ju blod rinna. Mm. Mm. Då är jag nöjd så. Kan du den? Ja, tack. Det jag har fått lära mig om knivhugg, det är att kläderna och hudkostymen är den som gör mest motstånd. Men sen brukar man beskriva som att kniven går in som i smör. Har jag rätt i när jag påstår det? Ja, det beror ju på om det finns skelett. Det är ju ännu svårare. Mm. Absolut. Mm.
om vi jämför de här två skadorna så är de ju väldigt olika i just djupet så. Och som jag förstår så, nu pratar jag om skadan här på bröstet, att den har ju bara gått in en bit i själva muskelvävnaden. Om det hade varit ett hugg, när man väl kommer igenom så att säga hudkostymen. Är den inte lite atypisk på det sättet att kniven borde ha gått längre in så att säga? Antingen att den stoppar vid ett ben eller att hela knivlängden går in. Det är väldigt typiska i ett huggmått. Nej, alltså det här, alltså ska vi säga som rörelser och sånt, det kan inte vi säga någonting om. Nej. För det beror på hur personerna har rört sig sinsemellan och allt sånt. Så att det där, sådana där skador förekommer, det är ingenting märkligt med det. Okej. Men om jag påstår så här då, att om man då skulle hugga bestämt, brukar man ju säga, det räcker för att den ska gå in. Om man är på ett sånt avstånd att man inte förhindras av att armlängden tar slut, då borde väl det förväntade vara att den går längre in. Har jag rätt i det? Nej, det beror ju helt på hur den här personen reagerar som står där. Ja, okej. Jag tänker när du ser, för man kan ju med blotta ögat se när man tittar på de här två sårskadorna att de skiljer sig ganska väl i bredd så att säga. För det kan jag säga att försvarets uppfattning är att det kan vara två olika knivar här. Vad har du för kommentar om det? Det går inte att säga någonting utgående från de här sårskadorna. Är det någonting som motsäger det? Det är det inte heller. Okej. Okay. Jag stannar nog där, tack. Maria Stafberg. Inga frågor. Förhöret slut. Rättspersonal. Då har vittnesförhör med Caroline Svensson åberopat av den tilltalade Andreas Eriksson, advokat Puckanen. Varsågod. Tack så mycket. Jag tänker att du får börja beskriva hur du känner Andreas. Ja, jag känner Andreas kanske uppskattningsvis 6-7 år tillbaka. Jag har väl varit ett stöd för Andreas. Att Andreas har... Ja, nu har jag haft det trassligt från pojke fram till nu kan man säga. Och... har väl... haft en beroendeproblematik och en beroendesjukdom. Och levt som livstidskriminell. Så har det väl varit. Och... jag har väl försökt finnas för Andreas som en sund vän. Som han har kunnat vänt sig till med olika saker. För att han har väl inte så många han kan ha tillit för. Och det är väl inte så konstigt i den världen. Men det känns lite jobbigt att sitta här. Men i alla fall så har han... Ja, men alltså jag har väl stött Andreas de senaste åren för att han har varit med om... Ja, alltså väldigt jobbiga saker i den världen och det är ju hårt, men det är inte därför jag sitter här idag, men det är så vi känner varandra, att jag har funnits för honom. Just det. Jag tänker den här aktuella dagen när allt det här händer. Berätta fritt om det. Vad du var med om. Nej, men bakgrunden till det här, det var ju att Andreas hade åkt tidigare till Göteborg och var borta. Så kom han hem och tog då kontakt med mig och ville ses. Han hade också en tjej med sig. Men jag hade inte riktigt tid. Dels jobbar jag och så skulle jag fira midsommar med min familj. Så jag prioriterade väl inte att åka och träffa honom. Men han var i alla fall... Först när han kom till Gävle i Sätra, sen var han i Norrsundet. I sin pappas hus. Och han skickade bilder på kött för att han ville att jag skulle komma ut och grilla. Han skickade också bilder på några fiskegrejer. Men det blev i alla fall hur som haver inte att jag åkte dit. Sen så... satt jag och åt frukost hemma med en annan. Och då är det på radion att det hade skett ett allvarligt våldsbrott.
i Norrsundet. Och jag har varit lite kall och tänkte att någon hade skadat Andreas. Det var så min tanke var. Varpå jag uttrycker väl det då vid frukosten och får till svar. Nej, men tänk nu inte katastroftankar, det är inte säkert. Det finns väl fler som bor i Norrsundet. Men jag fick inte tag på Andreas och tänkte att nej, eftersom jag inte har varit dit ut så vill jag kolla till honom med bakgrund för vad som hade varit förut med honom. Så jag sätter mig i bilen och ber en bekant följa med. Och vi åker ut dit och jag tar gamla vägen. Och när jag kommer till... För tydligen kan säga gamla vägen, då menar man alltså gamla E4. Ja, precis. Ursäkta. Så jag åker dit ut och ser att det från min färdriktning då på höger sida är avspärrat. Så tittar jag på vänster sida upp mot Andreas pappas hus. Och där är det också avspärrat. Och blir ju jättekall och tänker, oj. Så jag åker upp till vänster och runt liksom. Och då var det avspärrat på baksidan också. Och jag tänkte att, oj. Och jag började gråta, minns jag. För att jag fick panik och tänkte, men oh nej, vad är det som har hänt? Så tänkte jag att jag måste ta mig fort därifrån. Jag måste åka till sjukhuset för att nu är det väl Andreas som är skadad. Det var så min tanke var. Så jag åker, istället för att åka förbi avspärrningarna på gamla vägen så åker jag liksom till vänster vid korsningen. När jag kommer från Andreas kvarter, då åker jag bort och så sen så tar jag till vänster igen och upp mot vanliga E4. Tillbaka mot Gävle. Den nuvarande E4? Ja, precis. Och när jag kör där så kommer det på radion att en 30-årig man är avliden. En man i 30-årsåldern. Och då blir jag ännu mer kall och tänker att ja, att Andreas var död. Och då kör jag, alltså jag åker en bit så att jag kan köra av och ställa mig. Och så ringer jag till Stefan och säger, det första eftersom jag fick som panik, jag hade inte Freddes nummer, Andreas pappas nummer, och jag visste att han var väldigt sjuk och låg i Uppsala sedan flera månader. Så jag får väl fram att Andreas måste vara död. Så började jag gråta, eller så jag grät jag och fick panik, och då svarade Stefan mig, jag kan inte prata, och så blir han tyst, så vi lägger på. Och så sen så tänkte jag så här, men jag måste ta mig samman, tänkte jag. Ja, jag måste ju i alla fall till sjukhuset, jag måste dit, tänkte jag. Men så hur den var så gick jag ut på internet, fick tag i 2 telefonnummer till Fredde, så jag ringer på det ena, får inget svar, ringer på det andra. Och så tänkte jag så här när signalen gick fram på det att, oj, hur ska jag kunna säga det här då? Ja, men jag får väl fram till honom att din gård är avspärrad. Och de säger att en man i 30-årsåldern är död, är avliden. På radion. Och då svarade han mig, jag kan inte säga ordagrant, men att det är inte Andreas som är död. Ja, och då var jag ju först här. Men då var jag ju sen ledsen för att jag vart lättad, för då förstod jag, då är det någon annan som är död. Så det var på den vägen det var. Jag tänker så här, vilka erfarenheter har du av Andreas? Varför är det du gör den slutsatsen att det är Andreas som är så att säga offret då? Ja, för att innan Andreas åkte till Göteborg så har det varit, att man kan säga att 2 år innan så har han... Ja, han har ju rört sig i fel miljöer, kan man säga. Han har blivit misshandlad, alltså grovt misshandlad. Och det här säger inte jag som försvar. Det känns fel att säga när en annan människa är död och säger det här. Men Andreas har blivit misshandlad, han har blivit kidnappad, han har blivit hotad. Jag har fått upp och hämta honom när han var helt sönderslagen. Han har inte haft någon annan att vända sig till.
Och då kan man ju tänka sig, ja, varför ringer du inte polisen? Men så här är det faktiskt. I de där miljöerna så kan du inte bara ringa. För att du måste ju tänka på dig själv och din familj. Så att, och inte, alltså det är därför det känns så konstigt att vi, alltså det är tragiskt att vi sitter här idag, för att inte ens i de situationerna så efteråt liksom, man kan ju tänka sig, jag kan ju tänka mig om jag själv skulle bli misshandlad eller liksom kidnappad, att jag skulle känna ett hat mot dem som har utsatt mig, men inte ens i de situationerna har han varit en våldsam människa. Det är därför jag inte förstår att han har gjort det här. Och därför känns det så konstigt. Jag sa det i polisförhöret. För att inte jag ska få hålla mig till det. Liksom att en annan oskyldig har missat livet. Och liksom att han är, alltså att han inte skulle, liksom, han skulle inte mörda för mördarens skull. Om ni förstår vad jag tänker. Men ändå så är det någon som är död som är lite oskyldig. Och så tänkte jag efteråt att om jag bara hade åkt dit ut, om jag inte hade haft så mycket annat, då kanske det inte hade hänt. Jag är så ledsen för anhörig. Skulle, för det går inte göra någonting åt när hon är död. Jag förstår att det är jobbigt för dig. Men jag tycker det är jobbigt för offret att han har liksom hamnat i det jävla, ursäkta uttryck att jag svår nu, i en sån situation att man, att någon annan ska dö. Men jag trodde att det var han som var död, så jag tog lite samvete för att jag varit lättad på E4 där när jag kom till Sand. Men din förvåning, den bygger på att du, som du känner Andreas, så har inte han varit en våldsam person vid något tillfälle. Utan han har snarare varit den som har blivit utsatt kanske. Ja. Och inte en gång, utan flera gånger. Jag kunde en gång då kom han och var så himla rädd. Jag kunde inte släppa in han. Jag brukar ge mat eller hjälpa honom med andra saker liksom. Så kom han och ville ha vatten och så bad han mig följa med för att han var rädd, för att han var hotad. Så när jag kommer ner och ska bara följa med han ner till bilen så inget skulle hända. Då var jag glad. Då stod det poliser i alla fall där en gång. Och det var också en sån här gång när han hade varit hotad innan. Det är så här Karolina, jag har inga fler frågor om inte du vill tillägga någonting. Är det något som jag inte har frågat om som är viktigt tycker du, så får du gärna säga det, annars har jag inga frågor. Nej, det är bara det att jag inte förstår att det här har hänt. För att han har aldrig varit, han är för vek för att ursäkta Andreas, jag säger det, men det är egentligen bra, egentligen har du ingenting där att göra, för du är för vek för barnen i den där världen. Du har aldrig gjort sådana här saker, eller inte ens när de kidnappar dig. Jag förstår inte varför du har varit kär mot en oskyldig människa som inte har med kriminalitet att göra. Jag ser om åklagaren håller fråga. Jag har inte hållit några frågor. Maria Staffberg. Inga frågor. Caroline, då är förhöret med dig slut. Tack. Har du haft kostnad? Vill du ha ersättning här?